Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll. Har en liten god morgon och hjärtligt välkomna ska vara till Fotbollsmorgon. Vi sitter här och är i full sving trots att det är extremt tidigt på morgonen. Vi skriver in den 12 september, vecka 37. Jesper Hoffman, David Fjell och Robin Berglund är här. Vackrare, hetare och mer alert än någonsin. På riktigt, no offense Jesper. Jag tänkte faktiskt formulera något liknande om dig. Du borde alltid ha utsläppt. Det är för att du inte känner att du är den enda med en frisyr. Nej. Som inte Peter Wallenberg hade köpt. Nu ska vi se om jag plockar referensen Peter Wallenberg. Ja, men jag tänkte att vi måste dra sådana referenser när vi har Jesper här. Ja, men det är väl på sin plats naturligtvis. Ja. Men då fick jag missa den och så kanske jag plockar nästa referens helt enkelt. Ja. Och du vet vem det är. Jag tror det. Ja, det säger Lidingö-killen. Ja. Ja, men det är grannen. Ja. Men de tre främsta raderna på hans bröllop kanske. Ja, precis. Men vi vaknade upp här till ett Sverige där vi liksom inte riktigt vet vem som ska leda oss. Det är ungefär som att vara ett fotbollslag, tänker jag, och tränaren fått kicken. Men vi vet inte vem som blir den nya tränaren, alltså vilka spelregler det var. Är ni nervösa för det nya spelsystemet eller hoppas ni på att det ska bli som tidigare? Vi fortsätter att... Han blir lite som Marco, lite tränare. Exakt, sämst när det gäller. Det ser för jävligt ut ändå. Det var ju väntat att det skulle bli ovisst. Sen vilket block som skulle ta täten, det var väl... Det var för sig lite skrämd att man vaknade upp till att blåa sidan hade gått om. Men... Jag är mer så här, just nu är ju liksom resultatet granskas utav VAR. Det handlar om nu. Nu sitter de och gör det. Och jag känner så här rent generellt i Fotbollsmorgon så att vi på något sätt ska göra det som förklaring för folk. Vi kan lägga oss i om det är idrottsfrågor, då pratar vi gärna. Men vi hoppar gärna att göra någon form av valanalys. Men att folk som lyssnar på det här ska slippa valsurret. Ska vi boka det? Det spikar vi. Vad bra, då kan vi prata om mig istället. Det är du bra på. Ja. Love it. Jag hade ju en ganska udda vecka förra veckan som du minns. Vi tre körde tillsammans på måndagen. Så var det. Sen utav olika anledningar så var jag placerad på bänken tisdag, onsdag. Du satte dig där själv? Utav olika anledningar. Och då inte tränarbänk utan... Läktaren. Ja, visst. Ja. Men fick chansen att starta torsdag, fredag. Och det kändes som att man spelar för liksom ett helt nytt lag. Väldigt märkligt. Alltså vet, de är ju jättetrevliga allihopa. Men det var ju inte samma sak. Nej, så är det. Det är lite som att komma till landslaget. Man har sitt klubblag som man trivs med och sen så... Just det. Kastas man in med det. Ja, men ändå så tror jag liksom så här, just det här med att vänja sig med nytt sammanhang. Alltså nya lagkamrater. Det är ju lite mer iffy än vad man kanske tror. Vet, där, ja, men det här laget har köpt in en ny spelare. Jaha, men då ska man ju komma in i det. Eller framförallt, om man, för i det här fallet så är jag kvar på samma lag. Jag byter bara lagkamrater. Och det var ju också jobbigt. Tänk om du blir ett lag och sen så tappar du två stycken, vet de som är där bak. Stökigt med relationer. Som det kanske pratas om för lite i fotbollen, tänker jag. Men det är där man måste visa sin kvalitet. Att man funkar i alla miljöer. Ja. Det är där du brister, därför vi inte kan hålla dig här uppe. Nej, exakt. Av de bästa ledarprofilerna. Nej, exakt. Nej. Och jag är rätt nöjd med att vara precis steget bakom. Alltså det är ju jobbigt att vara nummer ett, för då måste man ju ta alla smällar. Det är ju rätt skönt att gå lite grann bakom. Som jag tänker Keith Richards. Mick Jagger får ju liksom vara där, så går ju han runt och har rätt nice liv. Jag fick en kokosnöt i huvudet, kommer du det? Vad sa du? Keith Richards fick en kokosnöt och överlevde. Han överlevde ju allt. Ja. Det är en festlig skada. Det är så tragiskt där med hur folk coolar vippen. Vi hade ju en sportchef på SVT, Kjell Andersson, som man trodde skulle... Alltså, oerhört bra fysisk form. Alltid liksom. Ut och sprang, längdskidor och alltihopa. Och han gick tyvärr bort tidigare år. Men var i jättefin form. Och så ser man typ Keith Richards.
Det är inte många meter i ett skidspår den här killen har tagit. Nej. Det känns som att han liksom bara så coronan. Inga konstigheter. Duckar det. Eller inte ens duckar. Give it to me. Ja. Men det kan också alltid komma en buss. När man har hörlurarna i också. Alltså, hur mycket vi vasar upp du än åker så kan det smälla. Men då tänker jag så här, blir resultatet alltid mycket bättre om man är så här, svinmäktigt tränad? Eller är det så att en del spelare kanske blir lite bättre av att vara lite tjocka? Alltså deras trivselgrej där är så jäkla viktig för deras spel. Mm. Ja, men det har man ju hört om. Alltså, det finns ju de som sköter sin träning exemplariskt och ändå på mycket skador. Och så de som vet precis vilken nivå de ska hålla. Men ändå överlag så har det väl en det finns ju några undantag såklart. Men jag tror ändå att om man jämför de som sköter sig mot de som inte gör det så får du det länge liksom på andra sidan. Men nu, är det James Milner som har den sjukaste fysiken nästan utav de som är igång? Han ska ju tydligen vara någon sån här träningsfreak. Ja, det är alltså möjligt. Inte tulla men... på en... Jäklar vad dålig han är nu. Mm. Jo, men han är ju äldre än Robin. Ja, jag vet. Men det är det som är lite så här... vi har ju hyllat Liverpool i deras truppbygge i hur de liksom maskerar ett generationsskifte. och byter ut sin trupp utan att man inte riktigt märker det. Men i varje match nu står James Milner där. Ja, och det är ju som att de spelar med 10 man. Det där är inte bra. Nej. De har ju och det är ju lite sorgligt för man ska ju då alltid... Alltså han är James Milner har ju en fantastisk karriär och har ju alltid funnits där och... Lite så här, när han kommer in så stänger man ner butiken. Men nu har han fått en annan roll, en viktigare roll än vad han har haft på 5-10 år. Ja, visst. Och så blir det så här dåligt. Så att den får de ta på sig, Liverpool Football Club. Men David, när du var på, ta emot och kalla torsdags- och fredagssändningen för landslagsuppehåll. Men det får vi väl säga då, det var väl Malis landslag då, eller något. Exakt. Men, och du tar Mali bara för att jag är afrikan. Det var, jag baserar bara på uppsändning. Ja. Ja, jag tänkte en riktigt bra fotbollsspelare som åker på ett svaj i Sverige då. Ja. Du tänker att jag är Aubameyang då, eller? Mm, precis. Nej, han är väl gabones. Ja, det är han. Är från Gabon. Ja. Men... Same. Ja, för... ja. Det är inte så för dig. Nej, just det. Jag tänkte på... Men vilka har vi för Mali? Ja, det måste ju vara någon... Ja, men jag tänkte på... Jag vet inte, Ballon d'Or-vinnaren från 96. Vea? Ja. Nej, han är från Liberia. Jaha, ja, men då var det jag tänkte på. Ja. Men var du bättre eller sämre i landslagssituationen? Alltså gick du... Så grejen är att jag hade ju velat prata med Daniel Ekvall, idrottspsykologen, om det här. Jag tycker nog att det var... Niklas är ju grym, Petter är ju grymma. Utan det är ju kanske min känsla utav matchen. Mm. Eller utav sändningen som är. Sen kanske inte det har någon verklighetsförankring. Det har jag full koll på. Att jag känner väldigt mycket saker som inte har en verklighetsförankring. Ja. Även fast jag tror det. Ja. Men den här gången så... Det är som du brukar säga till mig, Robin, när vi sitter och pratar mellan fyra ögon. Att det är viktigt att man tar varandras känslor på allvar. Mm. Så att den här fick jag. Visst är det så? Ja. Kommer du tacka nej till landslaget nu? Ja, ja det gör jag. Kör inte en torsdag till. Och även till klubblaget. Ja, vi ser det här så mycket mer. Nej. Men man förstår ju verkligen, nu är det en det här saken. Är ju sista veckan men, körs. Men hur svårt Zlatan och de här afrikanska stjärnorna. Nej, men alltså så här. Nej, men alltså, där är det ju, i Sverige, det är ganska sällsynt. Ukraina har vi ett exempel med Shevchenko. När det är så stor skillnad mellan superstjärnan och övriga. Mm. Och du tänker min roll här? Nej, då? Men ganska, ja, nej, jag tänker ändå inte så. Men nu försöker vi måla upp några sådana exempel i... Och där har vi ganska många sådana exempel i just Afrika. Men jag tänker på... Sadio Mané är kanske inte heller bra exempel, för men Jari Litt, okej, vi gör den här. Vilken spelare, när han eller hon har åkt hem till sitt landslag, så har det varit störst skillnad mellan spelarens spets, alltså ner till nummer två? Mm. Det måste väl vara Jordi? Nej, jag tänker Zlatan. Alltså Zlatan kanske efter det att Henke och Ljungberg de har lagt av. Men då är det VM, alltså Liberia har ju inte varit och nosat på... Nej. Ja, men de har haft bra spelare. Sluta. Är det så? Svinbra. Ja, det kanske är så. Ja, alltså de har haft grymma spelare. Ja. Giggs.
Gigs i Wales, ja den är ju så här, men där fanns det väl alltid någon Gary Speed, eller vet du, det fanns ju ändå några som spelade i... Ja, det var ju alltid några underhuggare i Premier League som undrar hur kan de vara i Premier League när de är så dåliga i landslaget. Då är de så här, då är de en James Milner i laget, liksom en elfte man. Så att de hade ju ändå spelare som spelade i högst, alltså så här, i en högsta liga, eller i ett lag i en högsta liga som kanske till och med spelade Champions League-fotboll. Men Littman är inte dumt heller. Nej, man får inte upp någon tvåa där på 20 år. Nej, men Littman måste vara liksom, när han var som absolut bäst, då måste du vara liksom... Men de hade en sån här Mikael Forsell i Chelsea, va? De hade Jonathan Johansson som spelade i Charlton, tror jag, va? 5 målvakter i Premier League, va? Ja, precis. Då går de nog bort, alltså. Ja, det var faktiskt... Du vet, ibland kan det vara i just Afrika, så alltså det är en superstjärna i Premier League. Och så kommer de hem och så har de klubbkamrater som spelar i Division 2 här i Sverige. Och man har ju några som åker iväg på afrikanska mästerskapen. Mm. Det där kan ju vara... Men sen också med Zlatan, och han var ju som enorm stjärna. Nej, men jag tänker att det måste vara Zlatan i relation till... Du menar det? Ja. Alltså som extremt överlägsen. Son. Ja, Son är jättebra exempel. Den är ju faktiskt grymt bra. Aubameyang, nu har ju hans stjärna dalat, men han var ju en, om man också pratar stjärnstatus. Han hamnade ju också knasiga, alltså han var ju verkligen en stjärna och maxade sin aktie liksom. Jag tänker också så här, ja, men George Weah där är inte dumt heller, men jag har för mig att det var någon annan i det liberianska laget som ändå var helt okej. Okay. Och Gabon hade ju han redan Lima i Southampton och några. Bra. Ja, men vi tittar på Gabon. Hade vi inte någon här? Jo, men det är någon, det ska vara någon som spelar i Premier League eller något liknande som också är. Men Southampton, heter det Lema eller Lima då? Mitt. Det är några här, någon har varit i Brighton, ja, men det finns lite. Men ja. Titta vidare där, så kan jag berätta lite konsumentinformation, att idag så kommer vi ringa upp Jakob Widell Zetterström, men han är ute av derbyt igår. Isak Kiese Thelin kommer vi höra av oss till efter Malmös vändning mot IFK Norrköping. Dessutom så kommer Peter Kisvalode hit. Han är ju nytillträdd i en sportchefsliknande roll i Djurgården, där han ska jobba tillsammans med Bosse Andersson och lämnar Brommapojkarna. Vi konstaterar att det blir 2 kissar. Det måste ju vara rekord. Ja, om du väljer att kalla Isak Kiese Thelin för kissen. Då vet inte om man får göra det. Det får vi se. Men vi gör det. Vi leker med tanken att han är en kisse och så har du kissen. Ja, men det är inte ofta. Nej. Och om Kviborg kommer in så är det 3. Ja, just det. På samma ställe. Det är bara du som kallar honom för det, va? Ja, det är det. Men ändå. Jag har gjort det länge. Och sen så kommer vi också gå igenom Sveriges... jag skulle säga att det är en topplista utav lag, men de som har lite grann att jobba på helt enkelt, som harvar ner i division 6 och så vidare, som har haft en riktigt, riktigt tung helg. Vill bara liksom, om ni minns förra veckan i fredags pratade vi om Film SK som skulle ta emot Gimo i Österbybruk. De lämnade VO. Nej. Och förlorade med 3-0. Men det var ett positivt resultat för dem. Alltså, så här, jubel. Ja, de, normalt sett tror jag de släpper in 9 mål per match. Eller torska med 9 måls marginal. Så att det här är ju en bra helg för Film. Det här har jag tänkt på. VO borde ju inte... Om du åker ut, om ni torskar med 5 mål, så ska man ju inte kunna lämna VO. Nej, alltså... Nej, alltså att man, eller så ska man alltid behöva lämna VO och då åker man på minst -3 mål. Men om du har sämre målskillnad än det så får du den målskillnaden som är sämre. Men att 3 minus mål är alltid det du förlorar på. Ja, det har ju hänt att man har lagt sig för... Annars, för nu kan ju Film liksom lyfta i vår tabell. Film SK kan lyfta i vår tabell för att de konsekvent... Obegripligt. Film. Ja, Films SK. Films. Ja, jag tror att det är Films SK. Österbybruk. Louis de Gier, Vallonen, kom till Sverige 1600-talet. Hamnade ju där uppe och drog igång liksom en bruksort. Jättefint. Han skulle vara jättebesviken att det blev Films. Eller hon, jag är osäker på. Jag tror att familjen de Gier inte, liksom, deras USP tror jag inte är fotboll just. Nej. Utan just nu så är det väl att... Och det är Films SKs fel. Ja, det blev inte bättre. Nej. De hamnade i film och det blev det. Undrar vilka bruks... Ja, men Degerfors är väl en bruksort. Klassisk. Ja. Och om de hade hamnat där så kanske de har varit intresserade av fotboll. Det tror jag. Istället för Österbybruk. Ja. Jag tycker också det när man får gult kort när man drar sig tröjan i samband med mål och så blir målet bortvarat, så borde det gula kortet också försvinna.
Ja, jag var inne på det spåret först nu, för det skedde ju nyligen när Richarlison gjorde det mot, ja, i Tottenham. Ja, och igår också. Milik, ja, gör ju 3-2-målet för Juventus. Blir jätteglad, tröja av andra gula korten. Jo, men tröjan ska ju alltid vara på. Grejen är att jag hävdar ju så här att om man ska hårdra vad som händer i det här läget. När man skickar upp någonting för att varas, då bryts ju spelet. Ingenting händer. Det här är ju liksom något nytt fenomen inom fotbollen. Det är död tid då. Ja, det blir ju det på något sätt. I och med att domaren lämnar planen för att gå och titta på någonting annat. Så vad som händer mellan målet och avspark, där är ju liksom, där är det dött. Sen så är det klart att om det är mål så är det fortfarande match då. Men där väljer de att bryta alltihopa. Så vi måste kolla på den här grejen. Då kan man ju hävda att jag tog bara med tröjan för att jag ska byta tröja. Eller, alltså vet, det finns tusen olika anledningar att man... Men det får man ju göra under spelet också. Ja, men vad det som säger att så här, man tar ju av tröjan för att någonting har hänt. Sen är det domarna att ta bort det som har hänt. Då borde man ju ta bort allting efteråt där. Men, alltså, det blir jättekonstigt. Regeln i sig är ganska tramsig. Och, men, ja, men alltså ett gult kort för ett mål som inte har hänt är konstigt. Mm. Ett gult kort, den bestraffningen som det är, hur hårt det är med när man tar sig tröjan i relation med andra förseelser som man kan få gult kort för, så är det ju oerhört hård bestraffning på det, i synnerhet när målet försvinner bort. Mm. Och nu i Allsvenskan kör de ju rätt hårt det här med att man inte får fira med fansen heller. Ja, också oerhört löjligt. Det är otroligt löjligt faktiskt, för det är den typ av passion som vi vill ha. Mm. Inte så att det skadar särskilt mycket. Jag vi säger att vi skriver om regelboken som du vill ha ändå, att det är död tid då från att domaren går och kikar på var. Ja. Hade jag varit spelare med lite nu är jag väldigt, nu är jag en god man. Jag har ju hjärtat på detta stället. Mm. Och då hade du utnyttjat det till att döda det andra laget. För det blir inte straffbart. Nej, men det, jag säger ju emot mig själv. För man kan ju få guldkort innan matchen börjar. Mm, så man kan ju liksom få guldkort i många olika sammanhang. Och i spelartunneln. Och i spelartunneln, för det har jag ofta guldkort. Ja. Men, men det är ju konstigt att liksom så här, om man väljer att ta bort någonting helt och hållet. Då borde liksom allt som är runt den förseelsen tas bort. Mm. Alltså det är ju det som blir konstigt i det hela. Men jag bara tänkte på det. Allegri, han ryker väl snart va? Han måste ryka. Inte Tuchel perfekta ersätta. Jo, det skulle vara helt suveränt för alla inblandade. Ja, alltså. Sen verkar det vara någon så här... De verkar inte se problemet med... Eller rätt sagt så här, Allegri verkar inte se problemet med hans egna tillkortakommande just nu. Utan det är alltid någonting annans så här fel. Plus att han har en jäkligt shady mentor... Som alla pratar om. Nu har jag tappat namnet på honom. Som går ut och liksom talar för Allegri. Eller rätt sagt så här. Han går ut och kritiserar truppen, spelare, värvningar och sådana saker. Och så blir man så här. Men vi vet ju att ni två är ju som Ler och Långhalm. Är det här Allegri som talar eller är det bara den här gubben då? Som Foppas agent lite grann. Ungefär som Foppas farsa under rätt många år. När Kent Forsberg var ute och liksom pratade vad Foppa tyckte. Mm. Nej, men vi ska bygga hus nu. Jaha, det ska jag. Och jag tänkte, där blir jacuzzi och man bara, all right, är det du som är det? Eller är det, vi ska starta flygbolag nu. Så visst man, det var ju Kent som bara ville ner till Stockholm snabbt och så drog en gång ett flygbolag. Men alltså det var ju helt sjukt. Den relationen jag förstår. Ja, det vill vi inte ha mer av. Men vilket... Nej, men det blir väldigt konstigt så här. För han är ju ändå ute och kritiserar klubben ganska hårt. Men sen står ju Allegri och säger, det är inte jag. Mm. Men också så här, säger saker för att skydda sig själv. Alltså på något sätt ha koll på att resultatmässigt så går det tungt. Vi får inte de resultaten. Men han säger ju ingenting. Han säger, vi måste jobba hårdare. Mm. Och så hans jävla mentor där som pratar om alla problem. Och nästan alltid lägger till att han är en mästare. Bara för att han vunnit tidigare. Men vad snabbt ut för det har gått för honom. För att han hoppade väl av Juventus-uppdraget för att liksom, nu ska jag ut och på Real Madrid eller något tungt lag i Premier League. Säger... Så blev det inte så. Så fick han vända tillbaka. Och då kände man att när han kom tillbaka, när Juventus hade haft lite jobbigt, att men det här blir, nu får Allegri studsa tillbaka. Och så har han inte fått träff på det. Nej, och där tror jag att det handlar om flera anledningar. Det ena är ju att... det hände någonting med fotbollen under de två dryga åren som Allegri var borta. Vi pratar ju helt mycket mer idag på något sätt också om tränarhantverket. Man ser det Klopp gör, det du nämnde med spelare som man kanske, de här ska inte vinna Champions League, de här ska inte vara i toppen. Men Klopp får dem att vara så pass bra. Det Pep gör är ju liksom väldigt tydligt att tränarhantverket får folk att... Eller så behöver man en sportchef som har satt truppen, liksom att den är välbalanserad. Juventus har ingenting utav det. De har en trupp som är
ihopsatt utav Hin Håle och en tränare som helt har liksom inte hakat på om man säger, jag vill inte säga den nya trenden, den nya fotbollen och så här, men någonting har ju han tappat under sin timeout. Sen går han ut och säger själv att men Real Madrid, ja, de ville ha mig. Enda anledningen till att han tackade nej var ju att det var sjukdom i familjen. Så att han har velat vara liksom nära familjen och sådär. Och någon, om det är hans svärmor som gick bort i samma veva och sådana saker. Det är ju verkligen giltigt skäl, men jag blev lite så här smått provocerad av vissa då när, i samband med att Tuchel helt plötsligt fick lämna, vilket var märkligt i sig. Och så kom ryktena tämligen omedelbart på Graham Potter. Och man, ganska många ska säga, varför ska han gå dit? Det går ju så bra i Brighton just nu. Men herregud, den här typen av möjligheter. Alltså, liksom, allt handlar om timing. Nu är ju Allegri på väg ner. Nu får inte de där jobben nära. Potter är ju liksom, nu står han ju, han har ju trollat här. Och det, han har ju trollat i 6 omgångar. Det skulle kunna vara så att Brighton har 5 raka torsk nu. Mm. Och så sitter han kvar där. Och så går helt åt helvete. Och så han, jag har ju sett exempel, jag kommer ihåg Marco Silva när han var i Watford. Och så började det pratas om Everton-jobbet. Och så blev det ingen. Watford vägrade släppa honom, men då började det, Silva ville dit. Spelartruppen började vända sig mot honom. Supporterna började tveka, men vill han verkligen vara här? Några månader senare fick han sparken. Nu tror jag inte det hade hänt med Potter i Brighton, men jag vill bara liksom, när en sån här möjlighet dyker upp i en sån här stor klubb, då kan man inte sitta och den där ägaren är lite konstig, eller Chelsea är lite kortsiktiga. Men du bara sätta sig i bilen och åka dit och finns på. Väl lika många, alltså jag hör det, men finns väl också exempel på där man har varit för het på gröten och kanske inte väntat ut en, för, alltså förutsättningarna är väl jättedåliga på många sätt. Han får ju inte, eller jag hörde någon prata om att det ändå är lite hans värvning, att han har varit med i, längre under transferfönstret. Nej, men det är så här, det går rykten om att som börjar komma upp nu, att de verkligen har haft kontakt med honom. Och då inte med, och då i synnerhet när det gäller de yngre spelarna som har värvats in. However, anledningen till att Billy Gilmore gick åt andra hållet, alltså från Chelsea till Brighton, vilket han gjorde som the final day of när fönstret var öppet. Var det en rökridå? Nej. Nej, men det är det. Han gick ju dit och satt i samtal med Brighton om att kom hit, här är tränaren långsiktigt, och han satt och pratade med Graham. Så att jag tror inte att det är lite nästa sommar då, att det fanns en, nej men alltså, nej, men Chelsea har ju en payback clause på den, på nästan alla unga har de ju det inskrivet, om det är, oavsett var de går. Men jag tror det kanske att de har pratat om honom eller haft lite koll på honom, men jag tror inte att det har varit så pass klart, därför att bara någon vecka innan de bröt så vill de ju förlänga kontraktet med Tuchel under lång tid. Så att det är ju rätt mycket liksom fram och tillbaka. Liksom, de kommer alltid gå ut och hävda att så här har vår färdplan framåt och varit. Det har varit jättetydligt. Men om man liksom börjar gå, jag tror att Athletic, om man vill intresserad av vad som har hänt, så har de gått igenom ganska bra liksom, de olika turerna. Och när man liksom lägger ihop nästan alla som har skrivit om dem, och tänker Telegraph, Times, Athletics och alla vad det nu kan vara, så börjar man ju se att det nog inte var så planerat som de säger att de vill. Nej. Alltså som de vill få det till. Att det var jätteplanerat. Och om man backar tillbaka, det är väl klart att de börjar fel ända. De ska ju hitta sin sportsliga ansvariga, sportdirektören, först. Ja, precis. Som sen sätter sin tränare. Och sportdirektören först som beslutar vilken typ av fotboll klubben ska spela. Och inte gå till en tränare som dessutom får titeln chefstränare, inte manager. Så då är det helt uppenbart att tränaren kommer sitta i knät på fotbollsdirektören. Då borde man ju tillåta han eller hon sätta sin tränare. Och det är väl alarmerande för en liksom, tränare att känna när man kliver in i en klubb att de bitarna inte finns på plats. Så vi har en ägare som verkar vara ganska, men väldigt operativ och kanske fingrar i saker som man inte bör göra. Ja, som det är nu. Eller så kanske han känner att han vill göra den här förändringen. Och det är väl klart att jag kan se saker som de har sett. Klubbens prestationer de sista 50 matcherna var betydligt sämre än de första 50. Ja, så är det ju. Spelare, väldigt många spelare har blivit sämre under Tuchel. Och sen kan man ju ställa frågan så här, var den perfekta kombinationen som blev mellan Lampard och Tuchel? Man brukar prata om det när tränare kommer in med något, när vissa saker ligger kvar från den gamla tränaren in till den nya. Mm. Så den mixen kan bli ganska bra. Och jag tror kanske en del, jag vet att
Jesper här är ju trigger happy med att såga Lampard längs med fotknölarna. Men det jobbet han gjorde i Chelsea och liksom ändå fick in en stämning, en mentalitet. Torsten pratade om en träningskultur som fanns. Att det var ett relativt välmående omklädningsrum fram till sista månaden. Och då var det ju de som var bänkare som inte såldes på sommaren. Alltså Marcos Alonso och Rydiger och sådana som var kvar. Mm. Som inte fick chansen. De var ju egentligen de som gnällde. Mm. Men sen när Tuchel kom in och fick dem in i värmen så var ju alla glada helt plötsligt. Mm. Och liksom, det var ett jäkla driv. Det man hör nu ganska mycket, det är ju att det är problem med omklädningsrummet igen. Mm. Och struligt. Så att det har funnits fog för att han kanske skulle fått lämna om man bara krasst ser liksom resultatmässigt och utveckling på spelarna. Men sen, ja, ni såg hans tweet igår, liksom hans, när han uttalade sig för första gången sen han fick kicken. Och han är ju verkligen knäckt. Mm. Och jag förstår det, därför att hans, liksom, hans tid i klubben har ju definierats ganska mycket av stök och problem. Det har varit covid och det har varit embargos och det har varit klubben har sålts och sådana saker. Och han har stannat kvar och han har ju verkligen blivit ett med supporterna. Så att ur det perspektivet så kan jag inte förstå hur man, att man gör sig av med honom här nu. Han hade chansen på Barcelona, United, han tackar nej. Han har liksom varit så här, när det var som lill borta tror jag. Mm. När det inte fanns några pengar, det fanns... Hur fan ska vi ta oss dit? Han bara, vi har ett plan bokat. Om inte det funkar får vi ta tåget. Om inte det funkar får vi hyra en buss. Om inte det funkar så tar jag en jävla sjusitsare. Mm. Så kör vi ner oss dit och spelar. Så att han var ju verkligen inte alls börja gnälla. Nej. Så att det är därför han, det känns så jobbigt att han får kicken. Men om man bara objektivt ska kolla på det. Jag kan fatta. Det har inte sett bra ut. Alltså, sett till hur Chelsea alltid har agerat. Mm. I kärlekslivet så blir jag alltid öronen åt mig när jag ser att någon direkt skaffar en ny partner efter att ha blivit dumpad. Finns det siffror på ifall det är rätt att... För här är det han som har blivit dumpad. Det får man ju verkligen säga. Han har ju själv uttryckt att han är ledsen. Ja, liksom. Devastated. Ja. Mm. Är det då läge att kanske ta en liten semester? Kanske en liten... plugga lite språk i USA. Gör någonting, ja. Eller ska man direkt på nästa jobb? Vad är bra? Jag tror ju lite vad som dyker upp. Han har ju ett bra CV och för honom är det att vänta in en jätte. Jag tror att det här är inte något som stör hans nästa jobb. Det är inte så att han får börja om nu och ta någon mittenklubb någonstans. Tror jag, utan det kommer vara stora klubbar som hör av sig. Kanske då Juventus först ut skulle kunna vara en problemet sån typ av klubb. Problemet med Juventus, de har ju som princip att inte sparka tränare under säsong. Mm. Då kan det vara att får vänta in då, han sitter sommar. Det här året, ja, skulle kunna till nästa. Och det kan ju alltid hända grejer i de här Premier League-klubbarna. Även om man kanske inte ser, om man tittar på övriga fem klubbar. Ja, men det är väl att Conte då tröttnar. Det kan ju alltid ske. Han går inte dit. Nej, jag tror att man också någonstans känner att när man är i en av de här stora klubbarna i Premier League nu med de pengar och resurser som finns. Man ska nog inte flytta på sig. Alltså det är svårt att hitta något. Ja, bättre. Ja, och då är det typ Barca, Real, ja. PSG, Bayern München, Juventus. Alltså de randiga i Italien, ja. Typ. Det är på den nivån. Mm. Men sen är Milan där nu? Ja. De ska räknas dit. Ja. Det är inte lika attraktivt. Alltså, Milan är en mycket större klubb än vad Spurs är. Men de tänker väl på plånbok också. Ja, fast de är ju regerande mästare. Och så. Och rulla på. Men för Tuchels del så är det nog... det är väl skönt att ta en semester. Ja. Men sen är det bara att vara redo. Nästa sommar, då det är alltid rulljans. Ja. Jag tänkte så här, jag lovade ju alla som sitter och tittar och lyssnar på att det inte skulle bli någon valsnack. Vi ska ju inte prata om valet på det sättet som alla andra gör. Nej. Utan att hitta liksom en fotbollsingång på valet. Och då tänkte jag, det är lite spännande det här med att förtidsrösta. Och jag bodde under många år i utlandet och det finns någonting väldigt högtidligt och nästan att man känner att det är mer, alltså det är mer densitet i själva vandringen när man är utomlands. Man går ju verkligen så här till ambassaden och inga fattar vad fan man håller på med. Mm. Men vi vet ju att här firar vi liksom demokratin på ett vackert. Och du är i London då? Ja. Mm. Och vi har ju ett gäng fotbollsspelare som snurrar runt i utlandet. Mm. Och då undrar jag så här, jag kommer nämna några spelare. Okay. Och sen så är frågan så här, tror ni att de här verkligen gick och röstade i valet? Och om de röstade, vilka röstar de på? Mm.
Då börjar vi nere i Italien. Där traskar ju Zlatan omkring. Mm. Lite skadad. Det är söndag. Eller det var söndag igår. Men det är val på söndagen. Tror ni att han under veckan traskar iväg till liksom konsulatet i Milano och la sin röst? Och i så fall på vilket parti? Alltså, han har ju lyckats dölja det där väldigt bra, ja, måste man säga. Det har gått så lång tid, man vet så, alltså, men rösta tror jag han gjorde ändå. Han har ju, ja. Är han en som liksom känner så här, jag måste rösta? Vilken dålig. Ja, det var inte så bra. Där var ja. Ja. Kan du göra en Zlatan? Nej, men jag tog heller inte på mig hatten och säger här kommer Zlatan. Men jag tror att han röstade ja, och jag tror att han röstade Moderaterna. Mm. För att om han skulle vara mer in character med sin klubb som han äger, så skulle han ju lagt en röst på Maggan. Alltså det laget. Mm. För det känns ju som att Bayern är lite mer kompatibelt med liksom vänsterblocket än det högra blocket. Det har han däremot inte en aning om. Nej, det är det, det som gör att han är den perfekta ägaren, eller? Det tycker han är bara kul att provocera med. Att han skulle nästan kunna visa sin röst. Han skulle kunna ha fel på klubbfärg på Bayern, tror jag. Ja, verkligen. Så ni tror alltså att Zlatan röstar och det blev på Uffe? Ja. All right. Nästa spelare då bor i Los Angeles. Sofia Jakobsson. Har vi en röst på henne? Absolut. Ja. När det hon traskar iväg. Hon kunde inte ta sig till landslaget nu i sig, när, för det var så långt för att åka till Finland och spela. Just det. Från LA. Hon nobbade ju senaste samlingen. Vi hade Gerhardsson på besök, eller vi ringde upp honom. Och det var inga konstigheter, och det var en väldigt lång resa för en ganska oviktig match ändå. Så att hon fick lite vila där. Då. Och men då hann hon ju rösta. Det är jättebra. Ja, röstat har hon gjort. Och vilka tror ni att Sofia Jakobsson traskar iväg och lägger sin röst på? Jag tror att hon är från Umeå från början, eller uppe från Norrland. Där är, alltså, jag tror Norrbottens län så var det typ 42% socialdemokrater som röstade uppe. Mm. Så att det känns som att hon vill ha en kvinnlig statsminister. Ja, det vill jag. Frågan är, vem utav de alternativen? Nej, men är det Annie hon sida med? Nej, jag tror på Maggan. All right. Lägger hon också rösten på Maggan? All right. Så då är det Zlatan lägger på Uffe, Sofia på Maggan. Mm. Och det är på sossarna då. Det är inte så att det är en röst på Norsi, men hon hoppas på Maggan. Nej, jag tror att det är en röst på sossarna. Ja. Och så tänker jag på att hon har ju sitt i utlandet med ganska fina inkomster. Mm. Om inte det kanske... Ja, du fattar. Nej, ja, men du tror på det. Ja, jag tror på det. All right, nästa då. Här säger jag, om inte den här personen röstar, då tror jag inte på några röstresultat. Får vi gissa vem? Inte det kul? Ja. Jo, men vem kan det vara? Det måste vara någon fotbollsspelare då. Ja, och om inte den här personen röstar, så då är det ingen som röstar. Då är det ingen som röstar, säger du då. Kan det vara? Någon som är vokal i politik då? Måste jag säga. För det ska man säga, att på de sidan är det mycket mer, om man är kvar där så är det mer troligt. Men på här sidan vet. Pontus Jansson har ju mycket åsikter och så, men inte kring politik. Bra shout ändå. Mm. Det här är ju en som är lagkapten i sitt lag. Magdalena Eriksson. Korrekt. Ja, just det. Ja. Ja, men visst är det givet, det här är en som röstar. Mm, det är liksom ingen snack. Nej, visst är det så. Frågan är då vad hon röstar på. Mm. Ja, den är lurig. Men jag har något minne av att om man ändå ska, om hon ska ha bra svar på det här med tjäna mycket pengar utomlands, så var det inte så att Vänsterpartiet droppade något här artistskattförslag, att man, fast det var i Sverige i och för sig, det var tvärtom. Ja. Ja, du tänkte så här, om du är utan i England, nej, men hon så kommer vi ju bara, alltså hon, det är ju det som är skönt för dem, att de, nu de det vill inte ta hänsyn till nej, men de flyttar hem då. Skatten. Ja, men det hinner gå några vändor innan hon gör det. Ja. Då kan ju byta block. Jag fattar. Så att nej, jag tror också på, vi får ju gå på det jag tror hon tycker är viktigt, och det är ju en kvinnlig statsminister här också. Mm. Ja. Det blir samma som Sofia Jakobsson. Hon lägger på Maggan. Ja, det känner jag. Magdalena lägger på Magdalena helt enkelt. Mm. Många är vi som har blandat ihop. De ligger framförallt när damlandslaget är liksom, när det är mästerskap eller viktiga kval eller något, när de är liksom top of mind. Då blandar man ihop Magdalena Eriksson och Magdalena Andersson hela tiden. Ja, verkligen. Någon av dem måste ses och lösa det där. Ja. Någon måste byta till Maggan. Mm. Ja, vem är det? Magda
är väl med... Nej, jag vet, det här är för vadå, vadå, diskussion. Men... Vadå, Magdalena inte kan bli Maggan? Vilken av dem? Magdalena Andersson. Alltså, det är ju, hon, är ju, hon börjar bli gammal. Det är klart att hon heter Maggan då. Det är mer tantigt, ja. Ja. Maggan är inget roligt smeknamn. Alltså, Maggan. Jag måste börja. Nej, det är jobbigt. Jobbigt, men det är... Ja. Jag har ju deras föräldrar valt. Ja. Så att, men Magdalena har valt, inte Maggan. Jo, men det, man får ju alltid tänka till på smeknamn. Ja. Eller hur? Jo, så är det. Så att det är all right, bara... nästa då. Den här personen känner jag skulle kunna ha missat rösta. Mm. Alltså, bara rakt av. Dejan Kulusevski. Ja. Det kan ha varit alldeles för mycket fotboll i hans huvud under den här hösten. Det har gått bra i Tottenham. Mm. Liksom så här, det är flytt, det är liksom lära känna ny stad, det är liksom, det är full fart. Men där är det ju kul att, eller det var ju Per Frykeman som har suttit här några gånger, han var ju på den här Tottenham-träffen i Sverige där Stefan Löfven var upp. Precis, och då skulle Kulusevski skicka en videohälsning och han visste ju inte vem Löfven var. Nej. Nu hänger vi ut honom, men så var det. Mm. Det talar ju för ditt case, ja. Verkligen. Ja. För det tycker jag att, då ska man nog inte rösta. Nej. För då tänker inte jag att man har kanske för insyn. Nej. Jag tycker vi är överens. Håll dig borta. Bra, bra det. Man brukar inte säga såhär, nyttja din rösträtt, gå och rösta. Dejan, rösta inte. Det är val, det blev inget val i år. Nej. Så du behöver tänka inte på det. Du har, precis, nu hade jag ingen match här i helgen, men man skulle vilja bara säga, fokusera på nästa match. Ja. Jag hörde ju om en, vem fan var det nu? Det var någon jag känner som är i utlandet. Som liksom, går de extra milen för att gå och rösta? Mm. Ja, det var ju Ahlström, Fabian. Jaha. Ja, och går och löstar blankt. Han tog sig en timme till... jävlar, det var inspirerande. Det var valen och körde blankt. Ja. Det, jag tycker i och för sig att det har någonting, ja, men... Det är så jävla härligt. Ja. Alltså så här, jag kan inte rösta på någon av de här jävla idioterna, men jag ska fan rösta blankt alltså. Visa missnöjt. Armbågar sig fram. Rätta på er! Det är bara, jag ska fan lägga min röst alltså. Ja, vem lever du på? Blankt. Det är blankt. Man byggde upp ett valbås för bara honom. Ja, det var du tvungen. Ja. Hur många har vi i den här delen av Australien som ska rösta? Det är en. Ja, det. Måste det vara bås? Jajamensan. Ni måste gömma alla. Det måste vara 1000 valdelar av varje. Det måste vara så att det inte syns. Och de ska gömmas. Och ni får inte se hur Fabian tar sina lappar. Vilka kostnader. Exakt. Ja. Och så traskar ni in och lägger den blanka. Det är så bra så det finns inte. Vilken idiot alltså. Det var roligt. Ja, så kan det vara. Vi rullar vidare. Victor Nilsson Lindelöf då? Där känns det som att det är frun som rycker honom i armen. Men det tänkte jag med dig också. Han har ju en tjej som ser. Hon känner till Löfven. Hon har väl bott i Sverige mer nyligen ändå. Ja, hon var precis med i Italien, men innan dess bodde hon i Sverige. Ja, men det kan ju vara så att de är på också. Men... Vigge, han får en tillsägelse. Jag hade inte ens tänkt på honom. Nej. Jag kan inte släppa Fabian. Nej, den är overklig. Ja. Ska vi ta och se om Isak är med oss? Och vi kan börja prata om... Jag satt och kollade på Malmö IFK Norrköping igår. Mm. Satan, vilken bra jävla fotbollsmatch det var. Det var inte dåligt i tv. Eller och... nej, men... det kändes ju som att... Åge Hareides sätt att liksom attackera Malmö och det han gör. Visst så har de ju backat tillbaka lite grann i sättet som de vill spela fotboll, men hans liksom go och hans liksom få in energin, det var så jävla tydligt att det var verkligen det han jobbade med hela tiden. Mm. Sen så de lagen som har Norrköping kvar i den här serien vill man inte riktigt alltså det blir inte lätt. Det blir ingen strykpåse. Så är det. Nu har vi med oss den som avgjorde matchen, får vi ändå säga, igår. Ett mål och en assist, Isak Kiese Thelin. Grattis till 3 poäng igår. Tack så jättemycket. Min känsla var när man satt och kollade på matchen att det var det kändes som en nystart för er. Dels i relation till publiken. Det var en galen stämning inne på arenan och sen så glädjescenerna någonstans från er i laget. Det var länge sedan jag såg er med så mycket starka känslor.
Ja, jag håller med faktiskt. Vi hade den känslan och sa väl lite innan match också att nu har vi chans att få en liten ny start här. Med ny tränare och ny energi. Och vi har fått en ny energi i laget, känns det som. Och som du säger, supportrarna var helt fantastiska. Vi släppte in mål direkt, men de sjöng på och tryckte på matchen igenom och pushade fram oss. Så det var en skön seger igår. Jag blev ju nästan så att jag inte kunde titta på det med Moisander där. Hur fan är det med han egentligen? Det ser inte bra ut. Han har inte gjort scan och sånt än, men han har ju haft knäskador innan och han känner att det är inte bra. Så det är det som var jobbigt igår. För det är en fantastisk kille. Fantastisk kille faktiskt. Och man önskar inte det för någon såklart. Nej, verkligen inte. Och sen så Christiansen gick sönder också. Ni har tunga skador sedan innan. Vad tror du att alla de här skadorna beror på? Du har också varit en skada lite grann. Jag vet inte riktigt. Det är svårt att sätta fingret på ibland. Ibland, typ som Moisanders skada. Han kör ju sina övningar för knä och sånt varje dag. Och ibland har man otur. Och kanske att man landar fel. Och AC, muskelskada tror jag. Och då, sånt som händer. Men det är svårt för mig att säga. Jag är inte doktor liksom. Nej, inte än. Du har ju alla förutsättningar. Jag pratade med Felix Beijmo här efter ert första pass med Åge. Han sa att det var den bästa träningen på hela året. Vad har Åge sagt när han har kommit in? Nej, han har liksom försökt skjuta in självförtroende och energi tycker jag. Framförallt där han liksom trycker på att Vi är fantastiskt duktiga spelare och vi måste bara få ut det. Inte tänka så mycket. Prata mycket om innan matchen att man inte ska tänka för mycket utan gå ut och bara köra. Och det tycker jag vi gjorde. Även när det, som sagt, när vi gjorde 1-0, det satte sig inte i våra huvuden. Utan bara fortsätta att trumma på. Och det är lite så det vi har behövt. Liksom. Ny energi på något sätt. Men han det blir någon form av frustration igår med tanke på att det tog ett tag innan liksom, ni fick hål på dem? Nej, det tycker jag inte. Inte personligen kände jag inte det i alla fall. Speciellt också som vi snackade om med fansen. De var riktigt bra där. För det blev inte det här negativa stämningen att det blev en massa burop och sånt. Utan det var positiv stämning och de trodde på det, vi trodde på det. Och då kan det bli så här. Du, bara snabbt nu, apropå, ja, du vet ju att jag har varit på dig att du spelar för lite. Känner du att du har fysiken där att kunna spela liksom match ut, match in? Det är 3 matcher per vecka, men fysiskt sett så är du liksom på topp nu. Jag känner mig jättebra fysiskt och det var ju där i början på säsongen som jag åkte på en skada som jag inte brukar göra så ofta i karriären. Jag har inte haft så mycket skador och då tror jag att de har varit lite rädda, vill kunna hålla mig frisk hela säsongen och försöka bromsa mig lite ibland. Men nu går det inte att bromsa längre. Så nu känns det bra. Jag har ju, vet, jag har ju dragit en devis. Man ser ju på vissa spelare om de är vänsterfotade och liknande. Mm. Och när man kollar på Isak Kiese Thelin spelar så ser inte du ut att ha den bästa tekniken. Men fan, du har en bättre teknik än vad du ser ut att ha. Ja, men andra målet du gör när du tar ner den bollen är ju, ja, men det är ju klockrent. Känner du att du kanske är lite missförstådd tekniskt, att folk liksom inte ser alla de kvaliteterna du har? Man kanske ser det som mer en stor spelare, som en target eller någon som skarvar vidare. Ja, det blir ofta så att, som du säger, att när man väl får en stämpel så kanske det sitter kvar. Men jag tror att de spelarna jag spelar med, de vet i alla fall mina kapaciteter tekniskt också. Att de är helt okej. Okay. Jag håller med dig i vad du säger, så vi ska försöka sudda bort den bilden lite kanske. Mm. Vad är ett realistiskt, vad tycker ni i gruppen är ett realistiskt tabellmål nu? Med ny tränare? Just nu pratar vi om topp 3. Det är det som är målet just nu. Komma till Europaplatserna. Sen kollade jag nu igår faktiskt första gången på länge. Jag har inte kollat tabellen på hur länge som helst. Men det är inte, alltså teoretiskt sett så går det ju att gå hela vägen. Men vi siktar på match för match nu och försöker vinna så mycket som möjligt. Så får man se.
Men att vi ska ta en Europaplats är målet i alla fall. Ni har ju en rolig höst som väntar också. Dels med Europaspelet, men ni har ju Malmö. Ni har, nej, vet du det, ni har ju Hammarby, Djurgården på hemmaplan och sen så har ni ju även Häcken på bortaplan. Så att, det var ju så här, någon, man är ju snabb på att dra lite för stora växlar i Allsvenskan. Liksom när det kommer den här förlusten senast mot Elfsborg, ja men då var det kört för Malmö. Ja. Så kollar man tabellen nu efter lite bra resultat igår. Ja, ni är ju med. Verkligen. Ja, exakt, men vi ska ta match för match faktiskt. Vi får inte kolla för långt fram. Utan vi kör match för match. Försöker få sådana här insatser som igår. Då kan det bli bra. Du, sista frågan då. Är det extra skönt att göra 1-1 mot just Norrköping? Ja, det är det alltid faktiskt. De gillar inte mig så mycket där borta. Så då är det alltid skönt att kunna trycka dit. Ja, det fattar jag. Du, tusen tack för att du var med i Fotbollsmorgon så pass tidigt. Vi pratade om det igår. Att det här är tidigt och så att... Extra tack för det. Ja, det är lite så. Ha det bra. Ha det bra. Tackar. Ha det gott. Isak Kiese Thelin där alltså. Ja, men viktigt att de håller honom skadefri nu inför spurten. Så ja. vi är inte i spurten, nej. Men den kommer. Ja. Då behöver de sin tunga nia som kan göra 1+1 och är nyttig ute i spelet. Så det där är... De får inte, för det är återigen, nu vann de igår och i känslan är att de har fått in energi i gruppen. Men om de här skadorna fortsätter... Men då är de snart, går de på knäna igen. Så att det där är någonting verkligen att ta tag i till nästa år. Ja, du vet vilket viktigt mål det där kan bli. Alltså. Ja. För vi hade ju inte pratat, jag kan tänka mig att det där är de topp 3. Så hade de inte gått ut och sagt om det hade blivit kryss igår. Nej, jag tror verkligen inte. Men så här, vad jag förstår så var det, när Åge tog över så var det liksom så här, okej, vi gör det här för att rädda topp 3-platsen. Så det var verkligen tydligt att du ska ta det dit. Och sen så blev, känslan var ju redan första matchen i Europa där mot Braga så var det så här, men det är ju första matchen när de är ju jättebra, men där var det liksom på något sätt få in lite principer. Om ni tänker på det, han vill ju spelas rakt, alltså direkta fotbollen som han alltid håller på med. Och igår så kändes det som, och egentligen oaktat liksom själva resultatet, men när man satt och kollade på matchen så var det liksom att det var någonting, ja men nu har de bestämt sig. Mm. De har bestämt sig på läktaren, de har bestämt sig på planen, de har bestämt sig, alltså överallt, att nu jävlar ska vi köra. Och jag tror ju faktiskt att de skulle kunna kolla ännu högre upp i tabellen än topp 3. Med tanke på att alla håller på att möta varandra. Rätt många möter varandra utav de andra topplagen. Och Malmö, alltså de borde ju gå rent. Alltså om man säger kvalitetsmässigt i truppen. Så borde de göra det. Djurgården borde slita mera på i Europaspelet. Om man bara ska gå logiska. Absolut. Nej, och då hävdade jag det logiska, om man bara ska också se vilka spelare man kan ställa ut, så borde AIK vara det laget som har bäst spel. De har bäst spelschema kvar. De har inget Europaspel och borde kunna liksom sett till liksom vilka de har ställt av innan kunna skrapa upp, så att de borde kunna vara ett utav två lag som kanske går hela vägen och vinner. Men AIKs form. AIK liksom får alla chanser igår. Kryss i andra Stockholmsderbyt. De möter Varberg borta. Då vill man ju typ se en jävla inställning. Alltså nu ska vi liksom spela oss tillbaka in i någon form av guldrace här. Det blir bara skit utav alltihopa. Så det är ungefär som att de är ju helt... De vill inte vara med. Alltså, klart de vill, men du fattar vad jag menar. De tar inte chansen. Men det var det ju inte. Nej, det var bara dåligt. Det var bara liksom så här avslaget. Och så satt man samtidigt och kollade på Malmö-Norrköping. Så blir man, okej, hur kan Norrköping vara ett krisande lag? För att de är 1000 gånger bättre än Gnaget. Alltså, när man bara kollar på det. Sen såg jag också Norrköping borta. Men så blir man Malmö, så att man kollar på dem så här. Fast de här, vilka slår Malmö nu i år? Djurgården typ. Alltså, det är det jag känner. Nej, det kanske blir lite som fjolårets allsvenska säsong där inget lag ville vinna. Mm. Jag tror att det är många... Lagen kommer ju som vanligt ta väldigt mycket poäng av varandra. Djurgården börjar verkligen se sliten ut, men jag tycker deras insats var betydligt mer imponerande än Hammarby. Vad Hammarby stod för igår. Hammarby var en besvikelse. Att de inte kunde utnyttja det läget med Djurgården som har två offensiva nyckelspelare borta. Spelar alltså, de landar väl på eftermiddagen från Irland på fredagen efter att ha spelat en 90-minuters tuff kamp på gräs. Byta underlag är jobbigt i det här sammanhanget. Bayern i andra halvlek, lite som när de mötte AIK också, efter en bra första halvlek, går ner sig. Vi borde ju ha bäst förutsättningar sett till spelschema kontra trupp. Men de viker ju ner sig så fort de möter bra lag. Ja, framförallt han Berisha som de har värvat in.
Alltså, nej, det, alltså igår så höll det verkligen inte. Alltså det är klart att killen jobbar, sliter, han tar löpningarna och sånt, men han får ju inte, det blir ingen effekt utav det. Alltså man jämför med den vi pratade spelet, med men... här precis innan. Det är ju svårt att sätta upp bollen på honom och låsa fast den. Alltså Isak, om man då jämför med en annan guldkonkurrent då till Bayern, så ja, men de kan ju få fast bollen med honom, de får mål utav honom och de får assist utav honom. Det får de inte utav Berisha nu. Sen är det klart att det känns kanske som att om det är ett lag som ligger lågt och kan ställa om, ja, då är han klockren. Liknande det målet han gjorde mot Gnaget där. Alltså när han kom med det. Men där lyckades Djurgården ändå se till så att det inte blev. Han hade ett läge där, men det var en bra räddning. Men jag tycker även så som Ludvigsson är svag. Alltså, ja, men han är ju svag sen de har gjort, sen han har bytt, visst är det att de har bytt kant på honom? Ja. Så att det är... Ja, han faktiskt så kanske är, men det händer ju för lite från hans kant. När han får bollen i en mot en lägen så måste det kunna hända. Men är det inte så att sen Berisha kom in så har Ludvigsson inte gjort mål? Det är något sådär, eller om det, jag tror att han har gått 6 matcher nu utan kassen och sådär, Ludvigsson. Så att det kan vara, alltså lite grann, är det så att Berisha kanske springer in på de ytorna som Ludvigsson tidigare har tagit, alltså sökt sig, jag har ingen aning, men någonting är det som de behöver få igång. Nej, men jag tycker så här, Bayerns, vad de har spenderat i sommar, jag tycker för sig han är Pinjas, mittbacken, han är bra. Vilken fin vänsterfot också, vilken fördel den har en mittback som är vänsterfotad, de växer ju inte på träd. Han tycker jag ser bra ut, men så här, Vagic la mycket pengar, ja han ska väl få tid på sig, men hur mycket tid ska en sån spelare få? Han borde ju vara med och leverera. Den här Travelli, han spelar ju inte ens. Och när han spelar tycker jag inte han ser jätteimponerad ut. Jag tycker Berisha ändå har gjort det bra in i boxen. Men sett till vad han kostar ska han ju vara bäst i serien. Alltså, tveklöst bäst i serien. Det är han ju inte. Och då börjar det landa i att de här värvningarna som Jesper Jansson, nu behöver de få kontinuitet och det har varit mycket rullians och sådär. Men Hammarby ser inte bättre ut än vad de gjorde i våras. Men å andra sidan, när han var här så sa han ju att de hade ju inte tänkt att köra en sån här... Nej, förändring de utan laget. Så ja, hade de väl fått behålla... Så att nu blev det liksom en snurr på alltihopa. Men jag tror att de är rätt nöjda med det laget de har. Det är väl klart att man kan peka ut, liksom, den funkar inte, men samtidigt funkar Bojanic. Den funkar inte, men de får in någon. Jag vet, så att det, jag tror ändå att de är rätt nöjda och att de har lyckats sälja spelare. Man blir ju välmående. Och jag tror att de har fortfarande absolut chans att hänga med just för att Djurgården och Malmö kommer vara så slitna här och Häcken har ett väldigt tufft spelschema. AIK är alldeles för dåliga. Så att jag tror att Bayern, trots poängtapp igår, så kommer de kunna vara med. All right, så här är vi ska prata om Hammarby-Djurgården mer alldeles strax. Vi kommer få besök av Peter Kisvalodi och prata med Jakob Zetsen Videll som gjorde då den här räddningen på Berishas friläge. Men nu ska vi ta oss till fotboll som är på riktigt. Och det är ju såklart tillsammans med Oliver. Och som ni vet så gick vi igenom lag som har lite grann att jobba på i fredags. Och liksom blickade framåt mot helgens matcher. Ja. Och nu har ju matcherna spelats. Och det har ju varit en intensiv helg. Inte för film. Nej. För de lämnade VO mot Gimo. Torska med 3-0. Varför lämnade de VO? De fick inte ihop folk. Ja, vi kan komma till det senare. Ta det lugnt. Men så här, kriterierna för att man ska få med på den här listan och omnämnas när Oliver kommer, det är att laget liksom, de ska inte ha haft någon vinst när vi drog igång listan från början. Och här, familjen De Gier ska vara ointresserad av dem. Ja, och familjen De Gier ska inte hysa några som helst ömma känslor för någon av lagen. Och det gör de inte ens från film som alltså bara förlorade med 3-0 i helgen. Bekospark är där också. Just det. Och jag ska säga det, att vi älskar ju alla er som skickar in tips och liksom berättelse från de lägre serierna. Så fortsätt med det. Och fortsätt gärna tipsa oss om heta matcher. Derbymatcher långt ner i seriesystemet. Men vi har ju då laget då som är Sveriges bästa förlorare eller ja, vad det nu är. De som är sämst. Venestads IF spelade i helgen borta mot Önneköps IF. Ja. Ja, men precis. Vi ska väl säga det först. Vi gick ju här hela förra fredagen och sa Venestads. De heter ju tydligen Venestad. Det ber vi om ursäkt för, såklart. Ja, alltså, och jag sa ju nu Venestad. Ja, precis. Förlåt. Ja. Ganska slarvigt eftersom det inte är någon S där. Precis, det var lite slarv. Men glömmer man ju ofta S på films.
Ja, exakt. Ja, exakt. Men films, ja precis. Så det har jag varit noga med. Ja. Ja. Mm. Nej, men Venestad, när vi pratade om dem förra gången så kom de ju senast från en 12-1 förlust. Mm. Men de hade ju lite grann att glädjas åt, för det var ju deras tredje mål för säsongen som de gjorde i den matchen. Så de hade ju någonting positivt därifrån. Och jag kan berätta med glädje att målformen, den har fortsatt. Ja. Även den här omgången då. För att i lördags då, när de mötte Önnerköps IF, då gjorde de sitt fjärde mål för säsongen faktiskt. Mm. Och vi kanske kan kolla på en bild hur det såg ut i den 80:e matchminuten. Har vi rörligt? Nej, vi har en stillbild. Så här såg det ut. Vi ser ju på resultattavlan här att gästerna, Venestad, de leder ju matchen med 1-0 här. Ja. Ja, det är också en pinne i vägen, kan stå liksom... Ja, jo. Men det är en otrolig uppryckning från senast om de gick för en vinst här. Gick för sina första poäng. Det låter ju lite för bra för att vara sant. Mm. Jag tror, är det inte så, kan det vara något sådär att när det gått varvet runt på första, den går bara upp till 10, sen blir det nolla eller något sådär. Så här är det. Det stod egentligen 20-1 här. Men när då hemmalaget gör sitt 20:e mål, då la poängtavlan ner. Det var så. Den slutade fungera vid 20 mål. Så då nollställdes den. Så att i matchminut 80 här, då ledde Venestad. Med 21. Ja, ja, precis. Sen är det två mål till. Men alltså, hur jävla usla är man då? Att släppa in 20 mål i en division 6-serie... Fast jag har inte sett målvakten. Vi såg målvakten förra veckan. Fast det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll att ett lag kommer till 20 målchanser när man har 11 gubbar i vägen. Låt mig. Det här är målvakten i det här laget. Han ser ut som han har sprungit maraton. Han är målvakt. Med 20 släng. Han slänger sig. Jag tror inte han har slängt 20 gånger där. 20 hämt. Hämt är det, ja. Alltså, ja. Det stannade ju inte där heller, för att matchen slutade 22-1 till slut. Så att det blev tyvärr inga poäng för Venestad den här gången heller. Men väl ett mål. Men väl ett mål, ja. De har ju ökat sin målproduktion med 100% på två matcher. Ja. Då, så får man ju... En fråga. Vet vi om det är samma målskytt på de här fyra målen? I så fall måste vi prata med honom. Ja, precis. Ja, vi hade ju målskytt på förra matchen. Vi har inte hittat någon målskytt på nu senast. Men vi får vi såklart kolla upp ifall till fredag. Självmål. All right. Ska vi gå vidare till nästa gäng? Vi kan ju gå lite snabbt till Järpås. Mm. Lisch-laget där. Som, ja, just det. Bottenstrid där nere. Ja, det lät jämtländskt, men det var det alltså inte. Nej, precis. Det var Lidköping. De mötte Norra Hären i BK. Mm. Förlorade också. Det blev 2-8. Men huvudtränare Jonas Andersson sa ändå till nya Lidköpings tidning efter matchen att de skapade en del lägen i första halvlek. Det var i alla fall något positivt. Men vi släpper till alldeles för enkla mål. Börjar andra halvlek bättre. Och det här är ju underbart. Ja. Men tyvärr orkar vi inte mer än 10 minuter. Och Norra Härinne vinner rättvist. Ja. Men 2-8, det är inte fotbollssiffror, men det är ju ändå bandy, eller liksom kanske innebandysiffror. Ja. Vi börjar ju närma oss fotbollen då. Ja, verkligen. Verkligen. För 22, jag vet inte vilken sport det är riktigt. Nej, jag är... Men lyssna, motståndare, det är på. Ja. Martin Persson, ja, här Norra Härinnes huvudtränare. Vi behöver, eller så här, idag hade vi lite för dåligt bolltempo, men det är svårt när det är bara ett lag som vill ha högre tempo. Ja, det innebär ju att de här lagen har ju en fördel för att de är så dåliga. Ja. Så deras tempo är så lågt så motståndarna blir helt perplexa. Men vad ska vi göra nu? Det vore ju kul om vi kunde typ nästa sommar få åka. Var ligger Venestad? Vad har vi dem? Utanför Kristianstad. Ja. Mm. Om vi kanske kan få åka och möta dem. Släng ihop ett lag här på redaktionen. För att liksom se vilken... Ja, jag pratar med eller de får möta varandra. Ja, det är också. Det hjälper oss. Det är fusion. Ja. Jag pratade med Otto här innan också, för att vi ska gå till, vi var inne på Films BK. Ja. Vi pratade ju upp den matchen som söndagens stora möte där i fotbollssverige. Eftersom att det fanns ju chans på en otrolig skalp här när Films BK tog emot SK tog emot serieledaren Gimo. Mm. Men det blev ju walkover där. Ja, och man blev ju... Baserat på... Varför?
Ja, det var ju så här. Jag funderade på, kan det vara någonting, de kanske var jättestora anglofiler där i Österbybruk och ville liksom ställa in matchen, hedra drottning, kanske till och med. Det tror jag. Eller Films, kanske supportrar som har stökat lite grann. Men det var ju det som, exakt det du var inne på förra veckan, att de fick helt enkelt inte ihop tillräckligt med spelare till matchen. Det är sånt som kan hända i Österbybruk. Det är ju det är mycket jobb på DRs slotter. det ska ju plockas äpplen och det ska fixas nu inför vintern. Men om det här är ett stort problem så kanske vi kan skicka ner spelare från oss istället. Så att delta i deras matcher framöver istället. Det vore drömmen. Ja. Reggad, Tänk dig Robin som högerback. I Venestad. Men jag tror att samtliga lag behöver ju en målvakt. Ja. Där har vi dig. Nej, men jag är ju forward nu. Ja, då. Du har salat dem. Ja, men jag tänker att vi kan väl även... Vi kan väl dra igenom lite spännande resultat annars i de här gängen. Tänk när de får en vinst, alltså, då kommer det ju det är otroligt. Vi har ju tyvärr ingen vinst på någon av lagen som vi följer. Närmast var väl ändå Helsingårdens AIK. De fick då 2-3 mot Insjöns IF. Så det var extremt nära att de fan, det är dina huds. Det är mina, eller hur? Insjön där. Ja, ligger mellan, nu tar det lugnt nu. Mm. Det ligger innan Leksand. Och efter Djurås. Stämmer. Så där, Ja, men så det var väl ändå liksom ett spännande möte. Även så, BK Spark. Fint 1-2 klubb. Mot Hedareds BK. Men som Jesper säger, det är ett oseriöst serienamn. Alltså du ska inte få, det är ett korpennamn. Ja, det där är verkligen ett korpennamn. Spark. Ja, men alltså Spark hade vi med förra veckan. För att det är inte bara namnet som är oseriöst. Utan liksom hela deras logga och alltså vet så. Så att BK Spark har ju mycket att jobba med. Men det känns ju ändå som att vi vill ändå ha kvar det. Min känsla är att samtliga de här 12 lagen bör ju gå över till korpen. För att dels kunna få upp spelare då till matcherna. Men också få upp lite självförtroende. Nej, men så du har inte varit i Degerhamn. Det är en fin, alltså väldigt fin fotbollsanläggning. I en, alltså kommer du ihåg, det var den här tjafset om Cementa på Gotland. Du vet, om det hade gått åt skogen där borta för dem, då hade Degerhamn fått sitt lyft. Det är också en sån här gammal kalk. Alltså, kalkbrott, vet, liksom. Ja, precis. I närheten där. Och om det hade blivit no-go på Öland, då hade Degerhamn på Gotland, då hade Degerhamn på Öland liksom fått tillbaka, ungefär som Norrland nu med de här jävla bilbatterierna. Där det liksom kunde hända grejer. Folk hade börjat flytta tillbaka, man hade kunnat öppna upp ICA igen och på rätt sådana saker. Men Degerhamn, de mötte Bergkvara då i söndags. Torskar ganska stort med 7-0. Och Bergkvara, vet vad de är? De är från fastlandet. Så behövde ju liksom Degerhamn lämna ön och åka in till fastlandet. Men vet du vad Bergkvara är mest kända för? Buss. Bergkvara buss. Rätt många liksom, komiker och fotbollslag åker runt i deras bussar. Jaha. Ja. Det är bra då att de har... Och så var det lätt för dem att åka då helt enkelt. Ja, de kommer alltid komma till sina borta matcher. Ja, de kan inte skylla på buss. Det är synd att de gör det. Ja. Men det är inte så bra bussar. Exakt. Men Bergkvara är inte med på den här listan heller. Men snart. Ja. Jag tänker att vi kan väl avsluta om Jesper, som du var inne på, att de här lagen har det väldigt kämpigt och kanske ska gå över till, några kanske ska gå över till korpen. Så då kan vi väl röra oss lite längre upp i seriesystemet, men ändå vara liksom en bit ifrån eliten. Vi ska gå till division 4, norra Norrbotten. Mitt lag, Haparanda, ser vi på tredje plats. Så här har vi en ganska spännande tabell. Är det någonting som ni ser här som sticker ut? Polcirkeln. I den här tabellställningen. Jag har ju så dålig syn. Ja, men det är väl... det är inte det. Polcirkeln som har sen poängens bit. Inga oavgjorda. Där har vi det. Efter 16 omgångar i division 4 norra Norrbotten så har inte en enda match slutat oavgjort. Nej, det... Det gör ju inte det. Tar ut målvakten. Jag var ju uppe och jobbade där i norr en sommar och spelade in Robinson. Och då gick och kollade. Fan, jag har en Haparanda-tröja hemma. Jag ska ta hit den imorgon. Säljer de merch alltså? Nej, jag gick ju såklart och kollade på en match. Råna en kille.
Jag gick och kollade på match och då mötte de, som de sa, det här är något derby, eller det här är en match som är ganska hett, men det var ju 16 mil. Precis. Så det liksom, hade de kommit in där. Men det var en fotboll... Olika tidszoner. Ja, ja, verkligen. Ja, men det är ju nästan, om du bara åker över liksom Tårne älv där i Haparanda, så är det en annan tidszon. Då är det ju finsk tid. Och många jobbar ju i Tornio, alltså på finländska sidan, vilket gör att liksom deras liv är ju en timme före oss. Tråkigare. Ja, och, men hela livet är tråkigare i Finland. Ja. Men ytterligare. Ja, så är det. Men det roliga var att fotbollen var ju helt annorlunda än, vet man går här nere eller man går förbi Esmerans IP eller vad fan det nu kan vara, och så ser man fotboll som spelas. Alltså det var en annan, om man säger så här att domaren tillät det fysiska spelet på en helt annan nivå än här nere i Stockholm. Alltså, här nere hade ju folk liksom åkt skytteltrafik till KS för att man ville kolla upp benen. Där uppe var det liksom stenhårda tacklingar och så får man bara satan. Det, så här, och springer de vidare. Helt annan. Men de annan föds spel. Ju inte ens på sjukhus. Alltså, det är sådana avstånd så att det... Nej. Ja, ja. Så att det, känner inte till begreppet. Lite smärta får man ta. Ja, herregud. Men sen är det också rätt roligt för att en del av de här lagen som jag såg då, så är det ju i och med den stora invandringen 2015 så placerades de ut liksom, de som kom ifrån Syrien runt omkring i landet. Och då kan det vara liksom, något av de här lagen så har de sedan tre stycken som är från samma familj. Mm. Och sen de övriga sju här. Liksom... Också från samma familj. Fast, ja, precis. Fast det är lite större familj. All right, vi går vidare. Ja, ja, men spännande. Vi kan väl avsluta det här i alla fall. Att, om man åker till norra Norrbotten för att kolla på fotboll så behöver man inte vara rädd för att man får bevittna någon till 0-0 match i alla fall. Nej, men det är ju... Men jag tänkte komma för de kör ju. Alltså, jag tror att jag såg fyra matcher med Haparanda. Det var ju inte någon match där man kände så här, nu är båda lagen nöjda. Nej. Du vet sådär. Utan de körde på. Ja. Ja. Ja, nej, men där har vi då alltså vår lilla uppföljare på hur det gick nu i helgen. Och följ gärna upp med, och sen måste vi ringa upp dem så kryssa för första gången. Ja, det är ju pinsamt att behöva göra det. Och om Polcirkel Svanstein FF är sugna på att ge mig en tröja så är inkorgen öppen. För då har vi ju ett derby, David, som, eller ja, derby, men... Fan, de hejar jag på. Det stora derbyt som jag ser nu borde ju vara Kalix Haparanda. Det är ju inte långt emellan och de gör ju anspråk båda de där två orterna att vara liksom, nu kommer de döda mig, men nummer två efter Luleå eller på att säga. Men du landar ju där nu, Luleå, och sen så åker du österut, nordöst liksom, och då kommer du ju Kalix och sen så bort till Haparanda. Det sista som händer. Och här, ja men kom in Peter, nu får vi ju besök liksom från norrländska präriens fotboll till Peter Kisvalodi, så är steget inte långt alls. God morgon Kisse. Ja, sjukt länge sedan. Välkommen hit. Tack. Till fotbollsmorgon. Först bara, vi ska alldeles strax ringa upp Jakob Widell Zetterström också, men det var derby igår. Tankar? Jajamensan. Tankar var väl att... lite nästan som jag hade känt på innan att Djurgården kunde vara lite tröttkört efter otroligt mycket matchande. Och Bayern var väl bra första 25-27 minuterna. Jag säger dille på minuter alltid, jag kollar alltid klockan. Och sen tycker jag att Djurgården börjar komma in efter en 25 minuter ungefär i matchen. Och sen tycker jag att Djurgården är riktigt bra i första 20-25 i andra halvlek. Och sen tar Bayern över lite igen, men... Det var min summering lite, men det var jävligt kul i alla fall. Och starkt av Djurgården att få med sig en poäng ändå med tanke på att man var lite tröttkörda. Jag tyckte det var skitbra fotbollsmatch, alltså spelmässigt. Men besviken på den utifrån ett derbyperspektiv. Och nu kommer folk börja att jag håller på med så här plastgräset. Men man kommer ju inte in i press på samma sätt. Det blir inte den här fysiska fotbollen som jag kanske gillar när två lag går upp mot varandra från samma stad. Är det ett problem ur en internationell kontext om vi ska få spelare alltså redo för den europeiska fotbollen, att vi inte får de här matcherna med den fysiska kontakten? Jag tror att kanske på seniorsidan, jag är ju lite ja, så här men nu är senior, jag bara pratar om inte ungdom. Nej, precis, på seniorsidan så tycker jag att
Jag är för naturgräs på seniorsidan. Men också så måste vi nog liksom acceptera vårt klimat i Sverige. Vi har problem. Men nu 2022 så kanske det borde fungera med att få in ett, och sy in det. Lite som man gör. Funkar i Rosenborg kanske borde. I Trondheim så kanske det borde funka i Stockholm också. Mm. Och i övriga Sverige. Så att jag är för naturgräs, absolut. För du har helt rätt i det. Jag tror också att det är ett steg. Ska vi hänga med i den internationella fotbollen, så måste vi kliva in på naturgräs. Mm. Liksom. Över hela Sverige. För det intressanta där, för Annette tar upp det också, det är att du blir ju lite, är ju en koordinator lite grann från UTA, och du har ju liksom under sjukt många år verkat extremt framgångsrikt i Brommapojkarna, och man får väl säga att du har några landslagsmän under ditt bälte som vi ser nu i landslaget, men även tidigare, så att den delen har du full koll på. Men det intressanta är när man kollar runt lite grann. Jag vet Barcelona kör ju ganska hårt med konstgräs tills de är 16 tror jag, liksom. För att få bra fotbollsutbildning. Men vad är nyckeln med att sen att inte just bara underlaget anpassa, men vad är nyckeln för att få en ungdomsspelare senior redo? Vad är, liksom, vad är det för delar som man måste... Jag var hade förmånen att vara i La Masia 4 dagar och komma in i den innersta kärnan för 4 eller 5 år sedan. Var där. Apropå hur det var jag med konstgräs där. Och där varvar de ganska mycket. Konstgräs på de yngsta, och sen kliver de över och börjar varva både konstgräs och naturgräs. Också lite på vilka, ska man åka och spela en turnering på naturgräs, då tränar man bara på det, även om man är 11-12 år. Liksom. Så, liten anekdot om det. Men, hur man ska göra senioraktigt, är det det frågan är? Eller hur man gör steget, för man ser ju rätt många jättetalanger som inte blommar, man förstår inte varför, någon som inte är talang som, alltså vad gör man för att liksom hitta rätt, alltså att det blir rätt spelare som man till slut satsar på? Jag tror att det faller sig lite naturligt med tanke på att när de börjar bli 15-16 ser man ganska tydligt också vilka är beredda att träna, vilka älskar det här. Sen finns det ju vissa spelare man kan liksom ringa in lite och jobba lite extra med. Vissa måste man putta lite på, ge dem lite energi och sånt där. Vissa går av sig själv. Exempelvis en sån spelare som är född 06 som gick ut 9 nu i juni, Lukas Bergvall i Bromma på. Han är ju liksom, han har en av de bästa liksom drivkrafterna jag sett. Han älskar att träna fotboll och det är extremt viktigt. Man måste älska det man håller på med. Det är precis som när jag går till mitt jobb. Jag älskar ju det jag håller på med. Jag får hålla på med det bästa jag vet. Jag är privilegierad. Och de här spelarna, det börjar bli så liksom smalt i det här nålsögat för de som ska igenom och klara det här. Så man ser det ganska klart och tydligt när de börjar komma upp. Jag brukar säga det, man kan leva på talang upp till en viss nivå, till 15 års ålder ungefär. Men sen till elitpojklägret kan man leva på talang faktiskt. Ah, stoppa, utvecklingslägret. Utvecklingslägret, sorry. Rikslägret. Ja, så är det. Där brukar jag säga, dit kan man leva på upp till liksom, på sin talang. Sen är det stenhårt arbete för att vidareutveckla talangen som gäller. Liksom. Men jag får bara ta en grej. På temat som jag stör mig lite grann på, och jag hoppas att du kan ge mig ett svar på det. Vi är jättebra på ungdomssidan. Vi kan vinna mästerskap på ungdomssidan, både på dam och herr, men nu pratar vi herr. Och så vet man liksom så här, okej, vi möter Portugal i en final. Vi vinner, men man vet redan där då, vi kommer inte vara det laget, landet som får fram stora stjärnorna, utan det kommer vara där. Så säger du nu elitläger, som man inte får kalla det för, utan det ska vara riksläger eller vad fan, regionsläger, vad det nu kan vara. Tränar vi inte fel? Alltså blir vi inte för tidigt att vi utbildar fotbollsspelare i ett system snarare än att liksom träna dem mer individuellt för att du, Peter, ska bli elit? Alltså dina färdigheter, utveckla liksom, så att det händer någonting. För vi blir väldigt tidiga som lag. Det är inte de andra. Men de blir bättre sen. Jag tror att det ligger mycket i det du säger, David. Alltså vi måste våga vara elit. Alltså vi måste satsa på det. Jag kan säga min före detta förening, då, Brommapojkarna. Där jobbade vi med extremt mycket liksom, individen hela tiden. Sen att de skitduktiga fotbollsspelare, så att det blir ett bra spel ändå och allting. Självklart så jobbar vi med det taktiska också, men det är små saker. Det viktigaste det är liksom vad du kan göra med bollen hela tiden. Redan när vi börjar skolan på 7-manna så när våran högerback tar bollen och driver upp den lite som Hjalmar Ekdal gör ganska ofta och drar sin forward och går med i anfall. När han blir av med den, då vet han om att han får prova på det en gång till och en gång till och en gång till. Det gör inte så mycket
när man är 8, 9, 10, 11, 12, 13 år. Utan vi är jättenoga med hela tiden utbilda individen. Skulle du gå upp och titta på de träningarna BP har, så är det extremt mycket jobba med individen hela tiden. Mm. Och inte bara när vi pratar om dribblingsteknik, utan passningsteknik, mottagning, första touch, ta med boll i fart, alla de här bitarna som ingår i programmet liksom, att utbilda en fotbollsspelare. Och det är väl här som jag tycker att det skiljer sig väldigt mycket ifrån övriga Sverige. Om man tittar bara, jag vet att jag lyssnade på programmet ni hade för en eller två veckor sedan, när ni pratade om fotboll i Danmark och lite sånt där. I Danmark så har de helt annan utbildare, helt andra utbildade tränare. På vilket sätt då? Vad skiljer? Jag tror att hos oss så har ju väldigt mycket föräldratränare. Mm. Med all respekt. De gör ett fantastiskt jobb. Utan dem skulle inte vår verksamhet rulla liksom. Men vi måste också utbilda de här föräldratränarna. Och klubbarna kanske måste gå in och ta in externa tränare också. Och det är där jag tror att det skiljer sig väldigt mycket från övriga liksom Europa. Och framförallt Danmark. Danskarna håller på att springa ifrån oss rejält tycker jag. Det handlar inte bara om, som ni pratade om, att de har bättre träningsförutsättningar. Utan de tränar extremt mycket mer än vad vi gör. Och de tränar mycket, mycket hårdare och de tränar i ett annat tempo. Det är den slutsatsen vi har gjort. När vi har liksom, Sebastian Wallenström, Basse, du vet, som är utbildningsansvarig för 8-19 år, vår utbildningschef. Som går runt och tittar att vi jobbar efter det, eller BP jobbar efter det mönstret. Du får säga fel. Du har precis bytt. Ja, du ursäktar. Nej, men han var ju där nu i 2 månader i Nordsjälland. Och det han tar med sig därifrån, det är att träningsintensiteten är helt annorlunda. Nu pratar vi inte om liksom 8, 9, 10, 11-åringarna, för där är det inlärning. Då behöver det inte gå så fort. Där måste man ju lära sig innan man kan liksom sakta men säkert vrida upp lågan och att det går lite fortare och fortare och fortare i inlärningen. Men när man pratar om deras U17 och deras U19-lag, så sa han det att det är samma när vi skickar ut spelare i Europa, och vi har haft spelare som varit och provspelar med Nordsjälland. De säger det att helvete vilket tempo det är. Mm. Och det är där jag tror att vi är lite så här, okej, vi dukar upp en övning och sen kör vi den. Och sen, jag brukar kalla de här YouTube-tränarna, att de kör igång en övning i 4-5 minuter och sen, nu byter vi. Alltså de går inte in och instruerar och tittar på, David, titta nu, när du ska göra den här krojfinten, du sätter ner foten rakt istället för snett. Det går inte, du måste sätta den snett när du ska vända. Och för du måste, liksom, de här små detaljerna tror jag att vi inte är så bra på i Sverige. Nej, alltså jag pratar med några, både som är runt, inne i fotbollen, och alla säger ju liksom att de är oroliga för svensk fotboll, just med att det har kommit in, att vi måste bli bättre på att utbilda individuella idrottare och komma ifrån det, och att man verkligen kollar det laget som Sverige vann då med Gudetti och Kiese Thelin och 15. Alla. Ja, precis. Och så ser de andra i de portugiserna som kanske inte var så bra, eller några av fransmännen som slogs ut på vägen fram. Eller Harry Kane. Ja, eller Harry Kane. Som inte alls var så bra då. Nej, som inte alls var så bra. Men kolla vad det blir. Ja, men kolla vad det blir utav de andra. Medan vi då som vinner, vi får inte fram någon som är på liksom... på nivå. Och där är det liksom någonstans hur vi utbildar eller vad man gör. Och känner du också en oro för, du nämnde nu svensk fotboll, men är det den här freshness att vi inte liksom har, är det den delen eller att vi inte liksom går all in på att utbilda individer? Eller jag tror att det handlar om flera saker. Jag tror att det handlar om att vi är för dåliga på att utbilda individerna. Jag tror att det vill säga att sen kommer vi alltid få fram, självklart vi kommer få fram A-landslagsspelare och någon som blir proffs där och hit och dit. Men jag skruvar upp det ännu mer. Att hade vi utbildat spelaren ännu mer hade han kunnat spela på en ytterligare nivå. Han kunde kunna blivit en ytterligare bättre spelare ute i Europa. Varför klarar liksom Kroatien av det här? Varför klarar Holland av det här? Varför klarar Belgien av det här? Men inte Sverige. Vad hittar vi? Vad är skillnaden? Jag tror en av de stora skillnaderna också det är att vi spelar för dåliga matcher. Mm. Alltså vi har för dåliga serier. Det är liksom, men vi kan ju välja på lätt, medel eller svår eller extra svår. Ja, problemet är att när man spelar extra svår i Stockholm, jag hade ju 05-erna i 3,5 år och 06-1 i 4,5 år. Bara ett exempel då, när vi spelar med 05-1 i 9-mannaserien extra svår, efter 3 omgångar så hade vi 48-1 i målskillnad. Vi vann liksom med 12-0, 12-0 och 24-1. Då är det något som är fel. Mm. Det är inte utvecklande. Vi får inte spela mot äldre.
Vi får inte göra det. Vi tror, eller BP tror ju på den melodin att det är bra att plocka ihop de bästa. De här var ju ändå 13 år. Och då får vi inte spela bra matcher. Det är klart att det är hämmande. Och det är även problemet högre upp, alltså tänker jag, U21-serien, alltså hur vi ska få de bästa. Det som man har gjort bra nu, det är ju nationella serien i U19. Den är ju ett steg, i alla fall i rätt riktning. I rätt riktning, men den är fortfarande inte att vi kan locka spelare att stanna i Sverige för att spela alltså den serien jämfört med att gå utomlands. Nej. Du har helt rätt, David. För en annan oroväckande sak som inte många liksom tänker på, som vi ser ganska tydligt som har hänt senaste åren, det är ju när spelare vill lämna, istället för att spela i Superettan och vara med i en Superettan-trupp när man är 15-16 år, så väljer man hellre att gå till en U19-trupp ute i Europa istället. Exakt. För att vara med i en senior. Och där har du han Roback, heter han, som gick från er. Emil Roback. Som är nere till Milan och nu utlånad till, jag tror att det är Nordsjälland. Mm. Och den bakvägen är ju också jobbig för svensk fotboll. Ska vi tappa 15-åringarna som sen... Men titta vad som hände i BP nu sista månaderna bara, när Marco Valdes, landslagsspelare i 05-erna, han går till AGF Århus U19, när BP erbjuder ett A-kontrakt. Och varför gör de det? Varför blir det så, tror du? Filip Broll jag väljer att gå till FC Basel som är född 06 istället för att gå spela i BP's eller A-lag. Där ni verkligen ger spelarna chansen när de är kvar också. För det finns ju vissa klubbar som där man inte kommer fram. Nej. Ser det bättre ut utifrån? Eller vad är det som lockar? Alltså? Ja, det här är ju också liksom, jag vet ju hur det ser ut med Lukas Bergvall nu. Nu spelar han från start i lördags. Så han är på väg in. Han har ju sakta men säkert slussats in i A-laget där och spelat 25 minuter, 25-30 minuter, men nu spelar han från start i lördags, vilket var jäkligt kul. Men så han är ju på väg att växa in och sälja som seniorspelare. Mm. Då ska ju inte han gå till en juniormiljö, han ska ju gå till en seniormiljö. Kanske bättre att stanna ett år extra innan man går. Mm. Men inte bara för att han blir mer värdefull för BP, utan för hans egen utveckling. Men när man tittar också på, så är de jäkligt skickliga ute i Europa på att jobba hårt med de här juniorspelarna. De tittar bara på det jobbet nu. Nu gick ju Dejan väldigt tidigt. Han gick ju när han var 15 år. Han gick ju inte klart 9. Nej. I augusti i Alviksskolan. Jag hade ju Dejan på fotbollsprofilen i Alviksskolan. Så varje tisdag och torsdag mellan 8 till 9 och 15 så körde vi dubbla, eller pass då, varje tisdag och torsdag. Men i augusti när han skulle börja 9 dök han inte upp. Då hade han redan dragit till Italien. Så att det var ju liksom... Är det det de ser? Han drog ju väldigt, väldigt tidigt. Liksom. Mm. Men han fick extrema förutsättningar där. Men han talade också... Jag var ju Juventus förra året och hälsade på honom. Med 4 spelare från BP. Men då när vi käkade middag med honom, då sa han också det. Att jag gjorde ingenting annat än att träna. Nej. Jag gjorde inget annat än att träna. Varje ledig dag så jobbade jag med bara sånt jag behövde jobba med. Jag var så fast besluten. Men Dejan har ju, han är så extremt stark. Han är ju... Sandro Catenacci tror jag har ju en grabb som är jämngammal med... Matteo Catenacci. Ja, exakt. Med Dejan. Och ja. Så pratade man om när Dejan hade flyttat. Och då sa han att det är konstigt att han flyttade så tidigt. Men då sa ju Sandro att han har en skalle som ingen annan har. För det var inte kul för honom där i början. Inga kompisar, kan inte språket. Sitter solo där nere i Bergamo tror han var. Ja, blev ju liksom såld dit. Och då sa han så här att... Matteo hade inte fixat det, han är för social. Men nej, om det är någon som ska klara av det så är det Dejan, för han har ett psyke som är någonting annat. Och det är ju apropå det du sa, när man ser tidigt någon som har liksom, talangen att träna hårt, vet vad man ska göra, så har ju han haft det från dag ett. När vi var i Juventus förra året, då bjöd Dejan hem oss på middag. Och då satt killarna där lite nervösa och så. Dejan var helt fantastisk mot dem. Mm. Och öppnade verkligen upp allting. Och jag... intervjuade ju Dejan om sånt som jag tänkte att det här kanske killarna inte vågar fråga lite. Men jag frågade, okej Dejan, hade du gjort om resan? Jag vet ju hur tufft det var liksom. Då sa han det att nu när jag sitter med facit i hand här så är det självklart jag hade gjort om den. Men annars så är det frågan om jag hade gjort om den. För att det har varit väldigt tufft. Mm. Och det är ju så liksom. Men vad säger, är det rådgivare då som trycker på för en sån här typ av övergång då till Danmark eller Schweiz? Inte i den åldern om de har bra rådgivare. Mm. Då är det inte det. Och de här killarna har ju haft bra rådgivare så jag tycker inte att det är dem. Utan det är de killarnas själva liksom. Mm. Sen blir det lite så här tycker jag, det är lite, oj det är jävligt viktigt för mig att bli proffs. Ja, jag fattar. Lugn, du kommer bli det. Men den fotbolls liksom, kunskaperna du har så kommer du ta nästa steg, men kanske bättre att ha ett år i Superettan och vara mera färdig innan man drar iväg. Men vad ska man göra i svensk fotboll om vi har för dålig, alltså inte utbildning men alltså för dålig matchning för de bästa unga
på vägen fram. Vi har träningsfaciliteter liksom, som faktiskt inte är, vi kan liksom konkurrera med klubbar i Europa. Vi kanske tränar att vi inte satsar tillräckligt mycket på individen utan liksom tänker på kollektivet mycket. Hur ska vi då lyckas behålla spelarna? En annan sak som de har nere i Europa framförallt, och det är ju att de är många fler instruktörer på tränarna. När jag var i Juventus där, då besökte jag ju också ungdomssidan och tittade. Och de har ju liksom, hur de värmde upp var liksom helt positionsanpassat. Forwards vänder upp där, de vänder bara upp med olika vändningar. Inne mittfältarna, de hade bara liksom olika kortpassningar i sin uppvärmning, medan fyrbacken värmde upp med mycket mer olika uppvärmning, med längre bollar, höger och vänster, höger och vänster. Och det hade de varje pass. Det var ganska intressant att se. Så att, men de har helt andra förutsättningar såklart. När målvakterna går iväg på målvaktsträning, då har de målvaktsträningarna två målvakter och en hel elvamanna plan. Hos oss har de en liten fyrkantig bit liksom längst ner. Men är inte det någonting du säger som, nu är du inne i Djurgården, hur ska ni göra för att liksom höja allt inom träningen för att kunna erbjuda de absolut bästa unga spelarna en hemvist i Sverige där du sitter ju inne med kunskapen, du vet vad man behöver träna på, hur man ska träna, du har sett det. Liksom, hur långt är ni ifrån att liksom, ta de här delar av Conference League-pengarna och satsa infrastrukturen? Är det någonting ni pratar om? Alltså jag kan ju inte prata om Djurgården, för jag har varit där i en vecka, jag började förra måndagen. Så att, och då men ni måste ha pratat innan du började där. Alltså, självklart. Bosse, jag träffade ju Bosse väldigt tidigt innan midsommar och pratade med henne. Och sen 3 dagar senare träffade jag Henke Berggren. Och de vill ju... Fick helt andra besked. Nej, för fan. De har varit superbra. Det som jag vill säga är att de vill ju liksom bygga någonting på sikt, över tid. Och det är väl det som jag gillade. För att det jobbet jag gör nu, det kommer ju frö av som 5, 6, 7, 8 år. Förhoppningsvis. Alltså, så det kommer ju ta tid. Det här är ju liksom, vi brukar säga det, när man börjar med en kull när de är 8, 9 år. Det frö av sig nästan 8, 9 år senare. Så att man måste ha tålamod i det här. Men det är ju en process såklart. Men varför har Djurgården, alltså Djurgården har ju gått på, liksom, här verksamheten har ju gått fantastiskt bra de senaste 10 åren. Och Henke och Bosse har gjort otroligt bra. Men det som har varit svagt inom Djurgården, det är ju steget från UTA. Man har ju inte varit tillräckligt bra där. Varför har man inte lyckats... Jag tror också att det är att man kanske inte har haft tillräckligt bra spelare. Så enkelt är det. Jag tror att man inte har lagt den kanske kraften och energin och ekonomin på det. Och det är där som jag tror att man vill göra en förändring i nuläget. Det är därför jag är här. Så det känns jävligt stimulerande och roligt. Du ska scouta in bättre yngre spelare då, över till... Ja. Du pratar om matchningen här, där man får inte möjlighet att spela med äldre och de spelar för dåliga matcher på ungdomstiden. Om du hade fria tyglar, om du var diktator, hur hade det upplägget varit då? Jag hade gjort det 1989 när jag var 23 år i forntiden. Då fanns ju Sankt Erikskuppen på ett annat sätt. Är du 66a? Ja, så gammal. Det finns fan inte. Nej, tack. Bra jobbat. Men i alla fall, då är det så här att 1989 när jag tränade 77-1 i BP, min stora dröm gick i uppfyllelse. Jag fick ett akademilag och var 23 år, hade jobbat hårt som fan i flera år. Då fanns det en elitserie, alltså för 12-åringar. Då spelar man 11-manna. Det är också liksom de bästa lagen i svensk fotboll, de bästa liksom 13-åringarna, de kan inte springa omkring och spela 9-manna. Det går inte. Det jag brukar kalla det för 9-man har ju blivit något handbollsspel. När de springer ner och försvarar det lilla 7-manna-målet på den här lilla planen. Och ställer upp som ett handbollsförsvar och en spelare på mitten. När de vinner bollen skickar de iväg en lång pan som största, som är snabb och förpuberterad. Som ska springa igenom. Det är inte utvecklande. Utan tittar vi på där liksom, man spelar 9-manna i Italien och i Spanien. Och det är när man är 12 år, 11-12 år. Men sen går man över på 11-mannarna. Man de kör ändå 9-mannarna? Ja. Sen så att där är en stor skillnad också när de är 13 år. En rolig anekdot om det här, det är när jag tränade 98-1 med Thomas Hirschewood, Felix Beijmo, Hjalmar Ekdal, Besard Sabovic, Josef Ceesay, Amadeus Sörgaard och där. Då åker vi ner, först, det här var 2009, killarna var 11 år.
Först på våren så åker vi till Finland och spelar en turnering där vi slår Zenit Sankt Petersburg i kvarten med 3-1. Där är sjumanna. Sen i semin så vinner vi mot Milan med 2-1. Ja, 2-1. Alberto Catenacci får avgöra, han som italienare. Sandro stod och dansade på läktaren. Nej, men sen i finalen slår vi Hertha Berlin med 2-0. Jävla bra turnering. Skitbra. En månad efter åker vi till Falkenberg och spelar minikuppen. Där vi lilla SM för 11-åringar var det ju då. Det får man inte ha längre. Slutspel. Där vinner vi mot Malmö med 2-1. En jävla bra match i semin. Sen slår vi Västeråslag med 6-1 i finalen. Vi tycker att vi är skitbra. Vi åker till Gothia Cup. Vinner Gothia Cup. Alberto avgör igen med 2-1 målet i slutminuten. Sandro dansar igen. Frispark från Felix Beijmo. Han nickar in den. Och vi tycker att vi är oslagbara. Så jävla bra. Tidigare på våren hade vi varit i Italien på träningsläger. Där Milan hade tagit hand om oss. Som Sandro hade ordnat faktiskt. Och där mötte vi Inter. Torska med 4-1. Men det var en 11-manna-match. Det var vår första 11-manna-match. Så vi hade spelat en 4-5 11-manna-match, träningsmatch innan. I augusti ska vi åka till Holland, till Wendlo och spela en 11-manna-turnering, så här topp-tournament med 12 lag, 2 sexlagsgrupper. Vi börjar mot Heerenveen och vinner med 2-0. Vi slår Twente med 2-0 och i tredje matchen möter vi Ajax. Och efter matchen, vi spelar 225 minuter, 11-manna, vi förlorar med 4-0. Vi fick inte låna bollen på 50 minuter. Vi fick inte låna bollen på 50 minuter. Där såg man skillnaden. Och Eddie van Schaak då, som sen blev akademichef Ajax, han var ju tränare där. Så jag pratade lite med han innan. Och jag har ju sett mycket ungdomsboll. Man stod ju bara så här, wow, vilka lirare. Och du vet, våra killar, de satt så här i omklädningsrum. Tror inte det var sant. Man hade ju slagit allt och tyckte de var så jävla bra hit och dit. Men han berättade det. De var 11 år, jättenyttigt. Det var ju ett wake-up call för oss. Vi måste jobba ännu hårdare. Vi måste liksom, det är så jävla bra att åka ut i Europa och spela. Men då sa han det. Men de hade ju spelat 110 11-manna-matcher. De började när de var 10 år spela hela. Det är fan, det är klart att vi låg i det. Liksom. Men vi fick inte låna bollen. Och jag kan säga, spelarna satt bara, de sa inte ett ljud. De bara satt och stirrade i omklädningsrum efteråt. Det är skitnyttigt. Och det är det här vi behöver. I BP då, min gamla förening, där har man ju ganska tydligt, tycker jag, satt upp. När vi är 10 år ska vi börja åka utomlands. Och då ska vi börja med 2 utlandsturneringar. När du är 11 år, då ska du åka på 2. När du är 12 år, då åker du på 3 stycken. En fråga, när du är 13 år, det här på 3. Socioekonomiskt, för de som inte har råd att... För jag har hört att det kostar väldigt mycket pengar att spela i BP. Det är liksom upp till 20 000 per termin, eller vet du, om man ska vara med på alltihopa som alla ska... Ja, men det ska alla. Är man med i laget så ska man vara med. Men där är det så här, att där finns det en fond i BP. Där man kan söka pengar. Där man söker för de här som inte har råd. Vilket är jäkligt bra. Och det är gamla toppspelare, proffsspelare som har skänkt pengar. Bland annat spelare som är proffs nu och före detta proffs. Och det är gamla gubbar i BP som har till och med skänkt arv till den här fonden. Där man har gått in och gjort det jävligt bra. Man har sålt tröjor och allting. Och pengarna går rakt in där. Och den är till för killar och tjejer som har de här sociala problem eller ekonomiska problem. Det var ju en sån typ av fond som finansierade Quaisons... AIK-skola, som jag förstått det. Ja. De har väl något liknande upplägg där. Ja. Jo, jag vet. Men problemet är ju att fotbollen generellt sett har ju alltid sett som en sport som där det spelar ingen roll om du är tät eller inte. Alla har råd att spela fotboll. Men den stora grejen är väl att det kostar pengar. Jag har ju 2 kids och nu är det inte jättedyrt än så länge när de är så pass små. Men min bild när jag var liten, och nu är jag väl något år äldre än vad Jesper är, men då betalar man in en medlemsavgift till föreningen på 150 spänn. Sen var allting gratis för alla spelare med utrustning och med bollar och kläder och sådär. Nu betalar man ju medlemsavgiften plus den där andra avgiften, och sen så ska folk köpa bollar och kläder och allt möjligt. Sen ska man vara med på kupper och det ska tränas extra och det kostar och sådana saker. Helt plötsligt har det blivit en ekonomisk fråga om folk ska hinna med att spela eller kunna spela fotboll. Och det tror jag också är någonting när man pratar om fotbollsutveckling eller vad som händer med det. Att det har ju, det här ska ju inte fotbollen hålla på med. Det här är en hockeygrej. Hockeyn ska exkludera folk. Och du har helt rätt, David. Och det här är jävligt viktigt, tycker jag. Det är därför klubben måste sätta riktlinjerna. Det är klubben som sätter säsongsplaneringen till tränaren. Det här... när du ritar på ditt avtal, det här är de riktlinjerna vi har satt upp träningsmässigt, matchmässigt och turneringsmässigt.
vi sätter agendan för hur din säsongsplanering kommer att se ut. Du ska åka på de här turneringarna. Det får kosta max så här mycket. Och då, när man sitter på ett föräldramöte, då kollar man ju först om det finns några schyssta föräldrar med egna företag eller mormor och morfar som kan kliva in och sponsra. Finns det andra sätt? Jag vet, många hjälper till att packa matkassar. Några säljer salami och några av de där klassiska grejerna för att dra in pengar såklart. Men sen är det så här att klubben måste nästan alltid gå in och stötta en eller två i varje åldersgrupp på kill- och tjejsidan. Mm. Så är det. All right. Jag tror att vi har Jakob Widell Zetterström med oss. Vi ska ringa upp din slips från igår. Och höra vad han har att säga om det här. Så ja. Nu ringer du i alla fall. Här är jättespännande. Ja, ta dem. Apropå slips, jag har sett David Fjäll stå i mål, så att det där med slips, det får han att ta på sig. Jag tror att jag har släppt in färre mål än vad Jakob Fidel sett fram emot. Det var ju verkligen, ni har ju det gemensamt, du och Jakob, att ni har ju båda stått i IFK Lidingö. Ja, precis. Jakob, kollega, jag var ju lite före dig som målvakt i Lidingö, så det känns som att du har tagit över efter mig. Jag lovar att inte ta över efter dig i Djurgården. Du får väl inte göra det medan jag är där. Det är väl lite tråkigt om du tar mitt jobb. Exakt. Vad snällt. Grattis till en bra match igår, Jakob. Kan du på något sätt försöka sätta ord hur det är att kliva in i en derbymatch? Alltså just känslorna som är. Det är ju en unik stämning som du får uppleva. Ja, det är verkligen speciellt. Det kokar ju runt omkring en, så är det. Och man vet att det står väldigt mycket på spel, och för många så handlar det om mer än 3 poäng. Men det är lite det man själv får. Det är lite den känslan man får gå in med själv, att det är 3 poäng som står på spel och inte liksom förstora det hela på förhand. Men det är jätteroligt att spela sådana här matcher. Absolut. Det är de som är roligast att spela. Vilket ingripande igår är du mest nöjd med? Och jag vet att som målvakt så har man alltid någon grej under matchen där man känner att men det där var fan bra. Ja, det är väl, jag skulle nästan mest säga den där returen som Berisha får i 9:e minuten, tror jag. Där de först träffar stolpen och sen så får den en träff ganska direkt efter. Just för att den var väl väldigt viktig liksom för matchens skull för oss, känner jag. Så det skulle jag väl nästan säga är den. Men sen så är det klart att jag har väl en räddning där med 10 minuter kvar av tid. Och vad blir 20 minuter kvar av matchen? Herregud, 12 minuter tillägg. Det är klart, det är som 0-0, 80 minuten. Det blir väl ganska viktigt där också. Nu har jag det här hände ju igår. Du säger Jakob, 12 minuters tillägg. Det var ju faktiskt helt sjukt igår. Ytterligare en match som vi kollar på när ingen har en jävla aning om hur lång tid det är kvar på matchen. Mm. Där det bara en människa i hela världen som har koll på hur lång tid det är kvar på en fotbollsmatch. Och det skulle varit 11 minuters tillägg, tror jag. Han lade till ytterligare en minut utan att säga någonting. Alla är ju frustrerade. Tränarna är skitförbannade. Spelarna springer och så här. Varför har vi kvar det här sketna systemet? Det är ju helt galet. Det är frustrerande. Vi ska inte fastna med mina hang-ups på fotboll. Jag såg alltså där vi med efter 11 minuter tillägg så hade jag inspark och tänkte att nu drar jag ner den där så långt jag kan. Och så får han blåsa medan bollen är i luften. Liksom. Mm. Så ser jag precis innan han skjuter att han signalerar en liten etta med fingret till någon på plan. Och då förstår jag, då blir det nog det blir lite ting. Mm. Men
Men du, Jakob, du satt ju på bänken här senast mot Shamrock. Har ni någon överenskommelse nu att du ska stå i Allsvenskan och Vasutin i Europa? Eller var det bara just den matchen som de kände att du behövde vila lite? Nej, det är ingenting liksom sagt att jag är i Allsvenskan och Alex i Europa, utan det är mer... Det är väldigt mycket matcher och de kommer inte jämnt eller så det skulle inte bli liksom en det skulle ju också bli en ganska märklig fördelning på så sätt kanske. Utan det blir lite som det kommer. Och jag menar, det är väl egentligen som för vem som helst i laget, att ibland spelar man, och när det är så här tajt matchande så blir det också att man ibland får sitta på bänken. Men de var väldigt liksom tydliga med också att det är inte så att vi kommer dela upp det, utan det vi tar det som det kommer. Börjar ni känna er slitna? Jag tycker ändå att ni gör ju en stark match, som sagt, 112 minuter mot ett Hammarby som har fått vila i veckan, och ni har två nyckelspelare offensivt sett i Wikheim och Edvardsen borta. Börjar ni känna att det sliter på er? Det tycker jag inte. Alltså det är klart att det är mycket minuter i benen på många, men vi har också en väldigt, väldigt bred trupp, och det har varit en fördel, en väldigt stor fördel så här långt, och jag tror att det fortsätter att vara, ja, det är alldeles självklart att det är väldigt viktigt att ha det när det är så här tajt matcherna. Men framförallt så är alla tycker att det är väldigt roligt, helt enkelt. Alltså att spela matcher är det vi tycker är roligast, och att dessutom liksom, dels ha de här allsvenska matcherna och en guldstrid och vara med i, och dessutom då kasta in ett Europaspel, så är det nog helt enkelt så att de flesta bara tycker att det är roligt. 102 minuter blir det, Jesper, inte 112. Mm. Men, ja. Men Jakob, lite plus 12, det är, men han är gammal, han är ekonom också. Så det är därför vi har inflation i det här landet. Framförallt har jag varit här sedan klockan 7. Men det, Jakob, jag har hört Offsides ljudreportage där, och den följde bland annat dig, och då hörde man ju vilken bra relation du och Vasutin har. Säger det mer om dig? Är det mer en relation? Har du haft knepigare med någon att konkurrera med tidigare? Alltså, hur kommer det där sig? Ärligt talat så har jag haft väldigt god... Nu är jag har haft en liksom ganska kort karriär hittills, men jag har haft väldigt god relation med samtliga. Och om det är så att jag har haft tur, eller om det är så att... Fast är det inte så, Jakob, att man har ganska bra relation sinsemellan mellan målvakter? Man backar ju varandra. Det är ju liksom aldrig... Det blir ju så. Alltså, jo, absolut. Men samtidigt så kan det också vara svårt när det hela tiden är en konkurrenssituation. Det står ju hela tiden mellan två personer, och även om jag har jag skulle vilja säga att alla målvakter i de andra lagen i Allsvenskan som jag stött på är också väldigt trevliga, men där har jag inte samma konkurrenssituation. Så jag vet inte riktigt hur det är med jag tror tyvärr så kan det nog vara så att det kan vara sämre ställt i andra lag, jag vet inte. Jag ska inte uttala mig, men jag har i alla fall haft det väldigt kostsamt. Jag, alltså Tommy Vaiho är en underbar person som hela tiden stöttar såväl mig som Alex. Och ja, relationen som jag och Alex har, och även ska jag säga, inte glömma vår unga kille André. Vi har en väldigt fin relation allihopa, där vi stöttar varandra, vi hjälper varandra, för att
vi förstår helt enkelt att det är så, det är egentligen så vi alla blir bättre. Det är ganska botten om du går till jobbet varje dag och ditt mål är att förstöra för din närmsta lagkamrat. Vi hjälper varandra och ja, om jag har haft tur, det vet jag inte, men jag har haft väldigt god relation med samtliga. Jag tror att det hänger på dig, Jakob. Tusen tack för att du var med den här morgonen. Vi hörs längre fram och så kan vi prata igenom lite grann fina IFK Lidingö-minnen någon dag också. Och den dagen ditt ansikte hänger in i kaféet så har du lyckats. Det är mitt. Härligt. Tusen tack för denna morgon, Jakob Budell Zetterström. Tack. Hej då. Bra slips det där. Verkligen. Verkligen. Imponerad över det lugnet han hade. Framförallt då en sån match som igår när han ställs bakom Bayern-klacken i andra halvlek också. Han är jättebra. Härligt. Och tusen, det har jag. Tusen tack för att du kom förbi den här morgonen. Innan jag säger hej då så vill jag bara kolla. Har ni läst min bok? Nej. Fan vad bra. Oj. Gillar mig. Det är roligare, jag är den enda utav som sitter i studion som är en läsande person. Så att jag kommer läsa den och sen så berätta för de andra vad du har skrivit. Att skapa vinnare, äntligen någon som... Den här är ju inriktad på, den här är ju till ungdomstränare, kul, ledare och spelare. Kul, och det här är med gamla Niklas Andersson, den gamla Expressen-journalisten som gick till Kanal 75 sen. Det är bra, jag håller på att drilla min 4,5-åring så att jag behöver veta hur man skapar vinnare. Se till att de har jävligt roligt. Ja. Min karriär är inte över, jag är fortfarande... Ja, exakt, du ser... Superbra. De har ju sagt att man får inte räkna mål på den största idiotin som finns, tycker jag. Och sen så står jag och kollar på när Isa då, dottern, spelar fotbollsmatch. Och sen plötsligt så är det andra laget så har det en man mer på plan. Så går jag ner, jag bara, ni märker väl att de har, fotboll fungerar inte så här att man är en man mer helt plötsligt. Jo, men det är så när andra laget leder med mer än 4 mål. Jag bara, men vi räknar ju inte mål. Jag får inte ihop den. Du vet, ibland, de vuxna underskattar barnen. Det är det som är lite så här tråkigt. Okej, hörni, tusen tack. Tack Peter, stort tack. Du skulle säga så här, nej, vi räknar inte spelare heller. Nej, eller hur? Ja, men det är ingenting. Ja, men det är en sjukt konstig grej. Man bara, vad hände här? Men det är ännu mer förnedrande. Vi är så dåliga så vi måste sätta till. Men just det här med att inte få fram några individer, och det blir ju bara mer och mer provocerande det som händer borta i Norge. Nu förlorade han ju visserligen i US Open-finalen här, Kasper Ruud, så han är inte värd detta. Drömmen att han är. Men vi har ju ingen. Hade man fixat att Norge har varit bäst, har bästa fotbollsspelaren i Norden, bästa tennisspelaren i Norden, vilket de har antagligen. Ja, det är klart. Nej, men vi har ju bästa fotbollsspelaren. Zlatan spelar ju fortfarande. Ja. Jag raljerar, Robin. Jag bara funderar på vad vi har, om vi har någonting. Isak. Jag är nästan i andra genre. Jag bara tänker om vi har någonting att komma till. Nej, vi har ju inte det. Skidåkning är de ju rätt. I sprinten också. Ja, de där. Och i friidrott, ja. Men vi har ju Duplantis. Ja. Jo. Vadå, jag var, ja? Avesta. Han kom ju i förrgår. Alltså, det finns en brasklapp. Ja, alltså, var då? Han är inte fostrad. Nej, men hans morsa är ju svensk. Jo, men säger lite om svensk friidrotts... Nej, men jävligt mycket om svenska gener. Ja, det är väl det vi har kvar. Nej, men och så Viktor Hovland i golfen. Det är bara en tidsfråga innan han är världsetta. Han blir det här också. Alltså fan, den där jävla... Men vi har Peter Kisvarodi som är född 66. Ja, där har de den ingenting. Det är fan det tajtaste jag har sett. Ja, och ser ut vara född 86. Ja, alltså, han och ni borde byta ålder. Skojar du med mig? Du och han borde byta ålder. Jag är så pigg och lapp. Jakob kvar? Nej. Vad säger du? Är du med oss? Du hörde inte vad som hände i fredags. Det var faktiskt jävligt roligt. Patrik Karlsson Lagemyr var på ditt landslagsuppehåll. Vad säger du? När du var på landslagssamling. Ja. Ja, vad härligt. Med Molly. Ja. Så fick jag med mig Patrik Karlsson Lagemyr. Mm. Eller vi, inte jag, fick med oss. Och pratade lite om hans skada och alltihopa och sådär. Sen är vi klara med samtalet. Men då hänger han kvar i skärmen. Alltså vet, han har inte stängt av sin lur. Vilken boomer.
tvärtom. Ja. Han ville sätta sig ner och kolla lite grann på oss. Ja. Och fattade inte att liksom det liksom var ju öppet rakt in. Ja. Så vi var tvungna att säga till, nu får du ta så att stänga ner. Ja. Han bara, fan, jag är igång fortfarande. Ja. Ja, det var roligt. Så är pappa varje gång. Alltså. Mm. Ja. Så lägg på dig. Fan. Hur är mitt ansvar? Jag cyklar. Ja. Otroligt. Men är du en sån som, för en del är ju sådana som är väldigt dåliga på att så, lägga på telefonen. Mm. De liksom låter ju, alltså det är lite så open mic typ grej. Kör du, jag kan ju, ibland kan jag störa mig på, eller ibland orkar jag inte trycka av. Nej. Men då räknar jag alltid med att jag är den enda som inte gör så. Mm. Men min sambo gör ju samma grej. Ja. Och då, är liksom, då måste man ju liksom, ah, nu pratar jag med henne, då måste jag lägga på ordentligt. Ja, ah, just det. Man får känna av vem man är i relationen. Exakt. Ja. Mm. Jo, men jag tycker lite, framförallt om, alltså, om man märker att en pratar i headset, då kanske man får känna av situationen lite grann, vem man är i samtalet. Ah. Den som har telefonen nära till hands får ju... Lägga av. Om man inte fortfarande sitter på Konvi Kompis, där man då fick bonus... När man ringer upp någon. Ja. Så, då kan man ju ibland lägga ifrån sig telefonen i kanske 2-3 dygn. Ja. Men apropå att låta gammal, så 90-talet där när mobiltelefonerna kom, det var ju så jävla dyrt att ringa till varandra. Och då började vi i kompisgänget införa principen att den som betalar för samtalet har alltid tolkningsföreträde. Så att om det blir någon tjafs eller något sånt där. Man får inte bland nära kompisar köra den här att täckningen, alltså telefonsamtalet dör. Nej. Så att den andra måste ringa upp. Alltså vet så, man byter kostnaden på varandra. Nej, den är ful. Så att hela den där, liksom, och det var ganska tydligt när man pratade med varandra. Okej, okay, vem betalar? Då är det den som för samtalet. Ja, just det. Men nu när det är gratis att ringa så är man tillbaka till den gamla liksom, så här, shitten. Liksom. Ja, det är lite som att säga, vi har mötet på mitt kontor. Mm. Då är det jag som styr agendan. Ja, du fixar kaffet och precis, allt sånt precis. Där. Liksom. Ja, det är svårt när, om det är gratis kontor då. Ja. Ja. Om vi ser på T-centralen så blir det svårt. Exakt. Det här är mitt kontor. Går du och handlar eller? Nej, jag är där. Nej, du, det är dålig täckning nu här. Ja, men så kan det. Varför hamnar vi på det här för? Ska jag berätta för dig, det var för att vi var oroliga för att Jakob hade lagt på. Mm, så är det. All right. Så här, varje dag håller vi på med någonting som kallas för kvällens höjdare. Det är att vi spicar upp kvällen lite grann tillsammans med Telia och ATG, ett samarbete. Där vi liksom blickar fram mot vad är det bästa som händer ikväll, fotbollsmässigt. Och eventuellt vad ska man vilja lägga sina hårt förvärvade cash på för att få mer. Precis. Där är ju du den mannen med bäst koll inför kvällens höjdare. Vi har ju en liten trippel eller dubbel eller vad man nu kallar det. Men vi har ju knoppat ihop något riktigt trevligt här inför kvällen. Och det är ju att IFK Göteborg då, de ska ju vinna och hålla nollan. Mm. 270 gånger pengarna får man på det. Och Göteborg är på G. Man glömmer bort dem lite här nu. För de skulle ju verkligen kunna, alltså resultaten igår var ju fantastiska för dem. Och de möter ikväll Helsingborg. Den matchen ska de vinna. Och sen är det Göteborg. Nej, sen är det Djurgården på söndag. Ett Djurgården som har Molde däremellan. Så det är ett Göteborg som åker dit med mycket självförtroende. Men först ska de städa av Helsingborg, vilket de kommer göra. Och sen har vi två lag som... jag tror båda kommer gå framåt här. Trelleborg har ju faktiskt hängt på kvalplatsen. Superettan är ju väldigt jämn. Mm. Så att de behöver gå för det här. Och ÖIS har ju fått fart under vingarna, vilket någonstans glädjer mig. De hade 8 matcher utan torsk. Sen har de ju... torska sist mot BoIS. Ja, precis. Sen har de ju dyppat lite. Men nu på hästen igen. Ja, så båda lagen gör mål där. Så 4,51 gånger pengarna kan man sitta och jobba ikväll. Som en liten trevlig... Ja, visst är det. Måndagsgrej. Och de här kan ju... de här oddsen då finns ju att rygga. Borta hos ATG. Man finner dem även då på dob.one/ATG. Och glöm inte att ni måste vara 18 år för att få spela. Och upplever man problem så är det stödlinjen.se som finns till hands. Och imorgon är ju Myggan tillbaka. Ja. Med fler spel från Champions League. Ja, för det är många som har hört av sig nu på morgonen. Vad är Myggan? Ja. Ja. Myggan jobbar inte måndagar. Nej, han kör bara tisdag, onsdag, torsdag. Ja, det är hans grej. Han jobbar inte måndagar, inte fredagar. Nej. Så att det är... behaglig tillvaro. Myggan är känd för att vara den mannen i Sverige som är bäst på att se till så att hans tillvaro blir behaglig. Mm. Så att det är... ja, det har han gjort bra för sig. Ja, men det är en föredömlig människa. Sen ska det bli kul att se Kalmar Häcken ikväll också. Mm. Precis. Det är ingen lätt match för Häcken, men tar Häcken en trea här nu, då... då gäller. Då är det pole position. Och om det är så att Kalmar vinner, då känner vi, då måste vi nästan få med oss...
Henke. Och snart måste vi, ska vi ha med oss Högmo också. Prata ja, just om liksom hans intåg i, eller återintåg i svensk fotboll. Så här, vi har inte mycket kvar. Det är så. Är det så att du skulle visa upp någon film idag? Eller ska du göra det imorgon? Nej, men det, kan jag, det här är bara en liten grej då. Jag vill träda i bevis någonting som var uppe på en lista tidigare. Det här är från det derbyt. Vi kan han... rulla bandet. Det där är Djurgårdens läkare, va? Ja. Jag hade blivit väldigt rädd med om någon... Han sitter med vantarna på. Du tänker att han satt och petade sig i munnen, eller? Alltså... Va? Om... Vad händer? Nej, men vad är det här? Ja. Utbildad läkare. Och det här, så här, ingen större skugga ska falla över honom än någon annan läkare som jag sett på TV. Men varför har du handskarna på? Jag sitter själv och pillar mig i ansiktet. Ja, men jag har inte... Jag har ju liksom inte... Han kanske har psoriasis på handen. Vad vet jag? Han är ju läkare, det är därför han har handskarna. Ja. Han kan vara läkare med psoriasis. Nej, därför, inte jag, därför vet han att jag ska gå in och ta på människor som vill illa sig. Och då vill jag inte... Han sa... Har du hittat den själv? Eller? Nej, Robin har suttit bredvid Djurgården. Han sa, jag är akkrediterad, jag är sportjournalist nu. Mm. Så han gick in med akkreditering, gick och satt sig bredvid Djurgårdens bänk och satt under 90 minuters tid och filmade deras läkare. Jag tror att... Alltså det är så konstigt. Så fort en tränare är i bild så sitter det en läkare bakom och pillar sig i ansiktet med handskarna på. Det här är liksom inte... Jag tackar Jesper, men det är inget gräv. Det är bara att titta på tvn. Och jag, nu hade jag kameran framme. Jag fick rigga. Det var ut med ljud och ljus. Och liksom, ni ser ju här, det är väldigt väl producerat det här från mitt kamerateams sida. Så det tog ju ett tag, men det dök upp igen. Så det här är ju andra tagningen liksom. Ja, jag det är sånt pill. Ja, jag förstår att du blir förbannad. Jag blev ju svinarg igår över en grej som jag tänkte vi ska ta upp längre fram. Det är inför matchen Malmö Norrköping. Så är Malmös inmarsch hymn kanske mäktigaste i... Alltså de stänger ner musiken och så sjunger de a cappella och så drar de på musiken igen. Mm. Och sen är den ju väldigt icke-fotbollsäsk som låt. Den är ju liksom, den är för pompig, eller pompig. Den är för liksom... Går bra. Går pompig, pompig bra. Om du säger det så. Men pompig är... Ja, tack. Båda tack går ganska bra. Nej, men det är så här, och sen så går de in, och sen så filmar de då liksom ja, men inmarschen, och sen drar de igång ett jävligt bengalhav. Mm. Och jag tycker det, jag gillar ju det. Mm. Och alltid varit före. Så att för mig är det okej. Okay. Mm. Och jag tycker det är bra. Liksom, så här. Men du vet det, alla som går igång. Jävla bengaler, vad de på med, alltihopa. Det här zoomar liksom de in då från tv-produktionen. Som då visar vilken fantastisk inramning det är på den här arenan. Yeah. Och svensk fotboll. Och sen så kommer de till studion och säger de så här. Det är liksom en härlig inramning alltihopa. Mm. Men vad fan... Om några veckor så står de och gnäller och pratar om hur fruktansvärt det är med de här bengalerna. Mm. Alltså, de måste välja väg. Mm. Antingen är de konsekventa med att säga det här är fint, det höjer inramning, det höjer upplevelsen att gå på fotboll. Mm. Bra. Och då ska de hålla i det hela tiden. Eller så är de konsekventa och säger liksom så här, det här är inte okej. Okay. Då ska de inte stå och hylla stämningen. Nej. Och det här blir jag så jäkligt irriterad av inför matchen. Ja, men jag köper verkligen det. Men det är ju för att de inte kan låta bli. De dras ju med, de gillar det. Ja, men det är klart, alla gör det. Och då ska man inte hålla på och bråka om det sen. Då måste man hitta ett bra sätt. Hur kan vi få det här på ett bra sätt? Så att liksom, vi kan så långt det går garantera folks säkerhet. Men liksom så här, stå inte å ena sidan. Det är ju likadant som tidigare med tifon och bengala. Man svårt att tro att man är i Sverige... Så. Mm. Och sen så när det blir stök, det är för jävligt och arvet. Så roligt om man konsekvens åt andra hållet, att de var arga igår. Ja. Fy fan, det här är livsfarligt, det börjar brinna. Men det var en rolig konsekvens. Ja, att men bara, då hade det varit ärligt, eller hur? Absolut. Då har de absolut varit så det här vill vi inte, alltså att de ens filmar in det i så fall. Mm. Nu tycker inte jag att man ska censurera saker på en läktare eller från en fotbollsarena som FIFA, UEFA och känslan är väl att säkert SEF också skulle göra. Med att man inte filmar någon rusar in eller vet sådär. Men, är vi för det då? Vad säger du? Är vi för det? Att de filmar? Att man inte, bildproducenten inte... Jag tycker det är censur. Vad fan håller de på med det för? Jag är 18 plus. Jag kan klara att hantera och se någon som springer på arenan. Om alla andra ser det, men vi som sitter hemma får inte göra det. Ja, men bara det underblåser ju att... Eller det gör att Jimmy Jump får vatten på sin kvar, och då fortsätter han ju. Mm. Det är väl det som är irriterande.
Att om de hela tiden filmar skyltar där det står, ja, kan jag få din tröja, då kommer varenda unge ha en sån där tröja. Det leder ju till mer trams. Det är väl mer, ja, det som är irriterande. Jag tror att man så får kan stoppa saker på annat håll än att, ja, censurera det. Mm, mm. Men det är väl ungefär, tänker jag, med barnuppfostran. Du kommer antagligen så här att kasta ut datorn medan jag försöker få kidsen att förhålla sig till liksom, uh-huh, de möjligheterna och hemskheterna som finns där ute. Så att det är väl lite grann hur man jobbar. Men vi får se var det landar. Ja, exakt. Ja, ja, men vad fan, det här blev ju morgon det också. Och klockan har slagit 9. Ja. Härligt att vara tillbaka till sitt hemmalag, klubblaget igen. Vi eller kör imorgon igen. Ja, det gör vi. Har vi någon gäst då, eller? Vi har gäster, ja, Jakob Kapkembo Andersson, avgående presschef för landslaget. Ska han kliva av? Ja, han ska kliva av. Mm. Han tar sin Mats i skolan. Mm. Nästa vecka, den här veckan, så är det landslagsuttagning. Så vi kan prata lite grann med honom om hur det går till och kanske vilka spelare som är dumma i huvudet. Mm. Ja, just hur de har röstat. Och hur de har röstat. Ja. Exakt. Eller så gör man som Fabian Ahlstrand, ja, som alltså åker några timmar till konsulatet i Sydney, mm, i Melbourne, och går och röstar blankt för att han är förbannad. Ja. Fan, man vet att Kembo, det första han gör när han tar av sig träningsoverallen är att ta en bärs. Det kan han inte göra. Han blev ju tagen med att ha druckit en 3-5 iförd. Ja, den där, på nationaldagen, eller hur? Mm. Till och med det, ja. Blev du upprörd över att han satt och tog en öl? Nej, absolut inte. Nej, jag skulle nästan vilja att vi får tag på någon som blev upprörd över det. Alltså bara så här, att prata med den människan. Hur kan du bli upprörd över att Jakob Kakembo Andersson tar en öl? Mm. Kan inte du bara liksom bjuda in oss i din skalle? Mm. Ta oss igenom det. Mer sådana gäster tycker jag, de som inte har släppt det. Nej, exakt. Och du har ju säkert jättemånga sådana kompisar. Så gå igenom din telefonbok och få hit någon imorgon. Precis, men vem ska ringa? För alltså, om jag ringer så måste jag hålla samtalet igång. Nej, jag tänker som kan komma hit. Kan Jakob och honom sitta och gå igenom? Just det. Ja, men jag ska se vad jag kan göra. Mm. Många knasbollar. Tack för den här morgonen. Tack så mycket. Och god morgon på er. Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll.